vänster. Det ni kommer göra initiellt dessutom är att sitta upp i fordonen, möta upp. Ska vi se vart det bästa far, det vart bästa far i korsningen här. Och göra någon slags konvoj längs med vägen. Kan till och med smälla upp en konvojbildningspunkt här istället, så blir det rätt och lagom. Gör det global. Ska jag göra det? Redan. Finns det redan nu. Var ligger Beresinski? På västkusten. Vi läser ut den, Icke. Ja, där var den. Vidare, sen ska ni upp längs med västra kustvägen här till byn i norr, som ni märker ut nu. Lite snabbt, Trubb. Ja. Platsen jag tog på sidan är antagen. Finns det någonting som behövs fyllas? Alejandro. Robot 56 assistent, va? Ja, jag tror det. Så det behövs bara en chaffis? Ja, precis. Det är helt lugnt. Det är skrivet så att det finns två ifall de vill vara jättefulla och roliga. Men det räcker med en ifall en av dem skulle coola. Så nu kör vi utan säkerhet. Ja, either way. Så här, norra eller nordöstra området här. Där är det sneaky. Ja, nej, nordöstra, inte nordvästra. Det, där har vi folk som inte tycker om FN-trupp jättemycket. De är mer eller mindre välvilligt inställda till oss, men visar inte allt för mycket där, för det kommer bli jobbigt. Markörerna ni ser med pansar och motoriserad och skit, de stämmer någorlunda. För det södra området så stämmer de väldigt väl. För det norra så kan ni få överraskningar om ni svänger fel. Nu ska vi se bara. Kinderägg. Ja, eller hur? Här borta har vi FN. De äger skiten. Nu vet jag inte varför frågeteckensmarken är där. För den borde jag ha tagit bort. Men skitsamma. Så. Vidare så ska ni få titta på TS alldeles strax. Oh shit. Om ni tittar på bilden som jag länkade nu. Ser ni något sånt där längs med vägen? Alltså tre stenar staplade på något sätt. Antingen på varandra eller en liten hög eller så. Så finns det risk för att det ligger miner i anslutning till dem. Hur ser de ut, tar du? Så ser vi mossiga stenar, då sprängs vi. Ja, vilken det finns en risk för det. Kan de skicka i styr till mig? Alltså, han sa ju mitt fan spel. Precis. Länken är i TS. Pay some attention när du bryter, grabbar. Det finns minröjare i fordonen. Tanken från början var att X-Ray Victor skulle sitta på alla. Men i och med att det är lite personalbrist så utgår X-Ray och ni får offra valfri skytteslusk. Vidare så har vi, nu ska vi välja en rolig och bra färg här borta. Vänta, stopp. Ja. Du menar att vi kommer ha en TV30-repair-fordon med som vi måste sätta skytteslusk på och köra istället då? Nej, förlåt. De utgår helt och hållet. Okay. Vi kan vänta, kan kryssa X-Ray. De skulle ha löst minröjningsuppgiften också, ja. Men nu får vi lösa den på annat sätt. Precis, det finns utrustning för det i fordonen. Men, där ser ni, det som är gulmarkerat i ungefärliga mitten på kartan, där är ett område som är bestritt, eller omstritt kanske det heter på riktigt svenska. Det har varit högst oklart vad det som har hänt. Romeo 1 har rapporterat om skottlossning i området, men det kan lika gärna vara HVO och VRS som har fightat i och med att frontlinjen löper någonstans där. Men som sagt, Stupnido har hänt när vi, eller ja, när vi nu spelar det här, så har Stupnido hänt. Det är mer skjuta tillbaka än tidigare och det är helt okej att öppna eld mot skit som skjuter på er. Och det är okej att vara förbannad på HVO? Ja. Då är frågan om det finns någon mer. Ja just det, Romeo. Vi har Romeo 1, 2 och 3. Det är FN, vad heter det? Ja, men O-platser för FN-trupp. För att vara, eller övervaka styrkeförhållanden i områdena. I anslutning till Romeo 3 finns det en förberedd robotställning som tittar ner mot det vadställe som finns söder om hotellet där HVO tycker om att gruppera pansarfordon.
de kan ni räkna med att de vill bråka lite med er sen när ni kommer in i Beresniki också. Mer info om det senare. Med det så tror jag att jag är klar med det jag behövde få ut till er innan. Så by all means, om ni har frågor till mig, ta dem nu, annars så är det good to go för Alexander. Fråga. Dör man så dör man, eller? Ja. Oh. Oh, okay. Sjukvårdssystem. Advanced. Alexander, vi hade redan frekvenser och sånt i briefingen. 70 var pluton, va? Kan vi skriva ut det på kartan också? Ja, jag kan se till att skriva. Just det, ta det gärna i side i och med att jag behöver bryta in. Eller kan behöva bryta in och skrika på er. Ja, men det stod något i briefingen det att 70 var pluton och precis, det som det spanade med skulle vi hålla det på i grupperna och inte byta mellan grupperna. Ja, det handlar mest om att ni inte ska behöva bry er om att sätta specifika grupper på specifika frekvenser. Ni kan ju se till att rapportera uppåt, men de behöver ni inte hatta med och bryta runt i och med att det bara är två man per grupp som har radio. Vad har gruppcheferna för radio? Har de en radio som kan ha antingen två kanaler? Nu ska vi tänka efter. Gruppcheferna bara har de 152 har eller har de sån här kassa? Gruppchefen borde ha 152. Steffen tror jag hade 152. Det kan vara IGR på dem också. Sådär, ja. Frekvensen. För jag vill absolut inte att skyttegruppen pratar med sin vagn på plutonsfrekvensen. Utan det måste ni lösa på en egen frekvens. Alltså samtal mellan skyttegruppen och skyttegruppens vagn ska ske på en egen frekvens. Det sker inte på kort våg. Lång våg är 70 och det är den enda som är definierad. Ja. Yes, bra. Då så. På konvojbindningspunkten så kommer vi ha följande markordning. Vi har Foxtrot Victor först, som är rekforum. Sedan har vi Echo Victor. Sedan har vi Victor Lima. Därefter har vi slut. Vem är det som kiar upp här och låter? Därefter kör vi Golf Victor. Därefter kör vi matbilarna. Eller matbilen kanske. Det kanske bara en bil. Det blir bara en bil. Sist, India Victor. Eller vad den hette. Ja, India är sjukvård. Ja, precis. Generellt så kommer Foxtrot Victor vara rekfordon. Kommer att färdas cirka 300 meter före resten av kolonnen. Generell åtgärd vid samman eventuell påskjutning. Sammanstöd, eller vad säger, men det är kanske det ord. Vid påskjutning så gäller att besvara elden om ni kan identifiera varifrån elden kommer. Och i första hand att rapportera uppåt och agera i eget försvar. Lägg rök, backa om det behövs. Om vi tar ett regelrätt anfall så gör vi efter bästa förmåga avsittning och försöker bekämpa detta avsuttet. För våra pansarfordon har ingen större eldkraft, de håller bara TK-sp, va? Nej, det är 203-erna i och med att vi inte har fått in en 180 än. Så du har 20 meters-akan. Mm-hmm. Däremot så är det inte jättemycket ammo i de truckarna. Så att det blir ingen påfyllning på, nej, på okay, vägen. Liksom. Ja, det är i alla fall ingen 90 vagn eller någonting. Och, så att det är avsittningen då. Vi slåss avsuttet liksom. Annars så har vi för lite eldkraft, bedömer jag. Men det kommer troligen inte ske ett regelrätt anfall på oss. Vi kan därför vänta oss lite ströskott och liknande. Men då gäller bara att, som in tidigare ro gäller, besvar eld om möjligt. Vi stannar inte i, om vi bara tar enstaka slumskott, vi fortsätter ändå. Men jag vill att Foxtrot Victor ser till att inte åka för långt i förväg heller. Utan sena till att hålla cirka 200-300 meters lucka till bakom, fordonet bakom och tvärtom. Vi har ju ingen GPS eller någonting sånt, så det kan bli lite småknepigt. Det är Dagger som räknas och förslagsvis så håller vagnscheferna kartläsningen igång också. Har vi några frågor i övrigt? Fråga från Foxtrot Victor. Kommer rökkastarna i den här versionen av SFP fungera på 203-erna? Är det kontrollerat? Frågan är om de är inlagda på de här vagnarna. Jag är inte helt säker på det. Dahlgren kanske vet. Gissa nej. Ja, precis. Skulle gissa på nej.
En fråga, Alexander, du sa att vi skulle i första hand dra oss ur. Innebär det att vi kommer backa i något läge om vi får påstöt framifrån eller vi kör igenom då? Nej, det innebär inte att vi kör igenom. Det är precis tvärtom. Vi backar alltså? Ja, vår uppgift är att skydda mattransporten, inte att det tar oss fram till varje pris. Okej. Så att första fordon som stöter på något, vi gör bedömningen om vi ska backa eller inte då? Ja, alltså stöter ni på faktiskt motstånd som är utöver någon enstaka påskjutning eller liknande, så ska vi dra oss tillbaka och utvärdera situationen. Som sagt, vi är inte här för att utkämpa ett krig. Vi är här för att eskortera den här matkonvojen till byn. Så vi ska inte uppträda offensivt, det är inte meningen. Okej, och går inte urdragningen att göra på ett säkert sätt så sitter vi av alltså. Ja, Alejandro lär ju fatta beslut om det där och då liksom, utifrån situationen. Så att det får man ju se. Det är inte upp till vagnarna att skicka ut besättningen då? Alltså, det beror på situationen. Om en vagn är avdelad på en egen enskild uppgift så givetvis är det upp till vagnchefen. Men generellt gäller att jag ger order om avsittning. Jaha, det är en mattransport. Jag läste matttransport hela den här tiden. Det är seriöst där med matten, vet du. Persiska matten är som ska upp till. Det är dyrt för dem. Det är dyrt. Ja, precis. Det är det viktigaste uppdraget. Viktiga persiska mattor. Generalen behöver inreda. Det kan inte bli fler av mattor. Okej, okay, så när vi går in game nu så tar sig alla till konvojbildningspunkten och ser upp i en ordning jag gick igenom tidigare. Det vill säga Foxtrot Victor, Echo Victor, Lima Victor, eller Victor Lima menar jag, Golf Victor, matfordonet och sedan India Victor. Pratar vi om konvojbildningspunkten norrut eller den på flygplatsen? Norra. All right. Den som är nere i flygplatsen är enbart för att ni ska ha pejl på ert utgångsläge. Så ja, ni, jag räknar inte med att ni ska kunna ta er någonstans därifrån. Speciellt right. Den är redan fel. Precis. Ytterligare en snabb fråga, Alejandro. Är det E75 då vi kommer att följa? Ja. Ja, tack. Vi kommer att färdas längs E75 upp till Beresniki. Det är planen. Yes, vidare. Vi gör en liten halt i Sinitra för att samla upp konvojen helt enkelt. Så att Foxtrot Victor, er första hållpunkt, kommer bli busselplatsen där i Sirnitra. Där, om inte tidigare, så gör ni halt och inväntar konvojen. Så samlar ihop konvojen där ifall vi skulle komma ifrån varandra eller någonting. Förhoppningsvis så går det väldigt snabbt ändå. Yes, och vidare uppgifter kommer dyka upp som tasks in-game eller genom att jag ropar på radion uppifrån. Men Det märker ni väl in-game i och med att det kommer upp en jättestor fin ruta mitt i skärmen. Så har vi några ytterligare frågor nu eller är vi good to go? Hur många glas sprit är min gräns? Det vet du nog. Då tar vi och rullar. Ja, det regnar. Har du koll på vad vi ska göra nu med armén? Knappt. Det är bra. Jag ser det skönt. Nej, ja, just. Vi ska åka på vägen. Och inte fucka upp det. GVH. Och sist de kom inte in som vanligt. Det var annars. Den har vi inga extra. Men vi sitter upp i vagnsskiten. Nej, jag vet inte kom. Vi har tre extra launchers men vi har bara en. Ja, jag har ingen turnout. Så att den får vara viktig. Har du periskopet då? Ja, men jag får döda det. Nej, så är det. Du får sitta och vara kompisar med mig, vet du.
Jag får inte mycket till Periskop. Jag har inga gear. Jaha, jag ser vad Stefan ser. Men... Vad fan, jag har ju också ett Periskop, men det funkar inte. Nej, jag ser vad Stefan siktar, det är allt jag ser. Ja, men borde jag ta Dagen, en annan som sluta viska mig. Nej, alltså bort disconnected. Det viskar mig i Teamspeak. Ja, alltså, jag sätter på det vagnen, ja, så alla kan göra uppsättning i vagnen. Håll. Fan, jag med golvet här inne i tornet. Ja, nu slipper du Swede. Tack. Men hur ska vi då kunna planera våra missions vi ska utföra på måndag i bällarna? Ja. Otto, ska jag plocka en ryggsäck och stoppa GRG den eller? Jag har ingen ryggsäck alls. Du hade ingen ordinarie. Ta LK35 som är gira. Det här sög ju kuk rent ut sagt. Vad ska jag ha för... Micke, du kan köra upp till Kör rökladdat. Du tycker allt P. Har du radio då? Nej. Och så... Stefan, om du tycker allt P, har du radio då? Rök till och så en... Har du allt P? Ja. Nej. En pansarspräng. Okej, då finns det ingen 14 radio i den här då alltså. Om du får plats med det. Jag ska sitta med kast 152 under hela operationen. Nej, men var det som var GRG-ladd? Då säger jag till jobb så får vi utordna lite bättre radios. Det kan ju vara en bra bok att lägga in i SFP också. Jag tror han hade en av varje, tror jag han hade sin ryggsäck. Jag ser här... Ja precis, en HDP två. Och en smoke. Ja, nu har jag två smoke och en heat. Kan jag lägga upp en bugg åt dig med de grejerna? Ja, visst. Så är en rökladd ändå. Ja. Pass. Jag ska lägga 41 kilo, jag vet inte om det är för mycket. Ja, det är ganska mycket. Jag omstartar när det låter så. Jag uppfattar från Echo Victor. Vad ska vi se? Det spökar satan för mig av någon anledning med tillfaren som inte riktigt ingen inne. Echo Victor fick long range. Nej, då löser vi den. Det kommer in också. Så in och slotta om, ska vi se om det rör sig. Nej, det kommer inte röra sig. Det funkar inte att göra sådär med admin-logg. Det går inte. Nej, det är inte admin-logg på. Det är låst till en plock. Har du synkat SUS-modulen till din spelare? Ja, vad jag vet. Det kan vara därför. Två sekunders lösning. Men vi testar igen helt enkelt. Hej. Ja, alla kraschar. Nej, jag måste ha. Det är bara du, Sistone. Nej, Trubb med. Så jag är oskyldig. Alla. Foxtrot Victor har ingen long range radio heller. Nej, ska inte ha long range väl, ni ska ha bara 152. Ja, vi har ju fordonsradio. Gruppcheferna kanske vill ha. Jag har ingen fordonsradio. Inte. Nej, fordonsradio finns inte. Okej. Okay. Vi får ha varsin ryggradio. Då får vi skriva upp det, okej. Okay, det var ju här är gjort, tror jag. Ja, bra. Jättebra. Då ska vi slänga in lite lådor med radios och skit när vi väl tar oss in. Och det verkar som att alla har laddat. Då tar vi och skuttar in igen. Oh, nice! Nej, vi tar väl och skuttar in i vagnen igen då. Ja, safety is on. Ja, alltså behöver jag skjuta av min AK5 med deras sudor då. Jaha, han var som vanlig. Ja, den vill att jag ska... Du har inte SUS-knappen findad, du fortgör det. Do it now. Ja, sant löpsittning. Vem är som är för här nu? Kom igen. Jag står bakom dig. Någon sitter på min plats. Angren är väl i väg och hämtar radio, eller? Jaha, vänta. Har du släckt in en AI i min födelsedag? Ja, han är avsittning nu. Jag svarade inte på ropet, så vad fan. Jag satt där liksom, vad säger han? Mount på en gång liksom. Ja, exakt. Då tog han första bästa plats. Microphone muted. Microphone activated. Jag var för övrigt nyss och såg på Patreon idag, kan jag verkligen rekommendera. På vad?
Patriot Day Films. Vad hette den en gång till? Patriot Day. Ja, som sagt tidigare, rör inte grejerna som ligger i bilen. Om jag går ner, då får ni se till att plocka med en radio och sök samman högre chef på plats eller på frekvensplats. Alternativt samverka med snubban i vår vagn. Vem är det Steff? Vi har en, ja, det är Wiklund. Okej, okay. Så vem är Steff? Det är Oin. Nej, jag litar inte på någon av er, så det är han. Ah. Nej, men vi se, Swede, du bär på en... Du kan agera ställföreträdande. Jag ska säga åt Wiklund att släppa sin... Ska bära på en radio, det vill säga? Jag ska se vad han har för någonting. Är någon som har någon aning vad fan jag hittar radioapparaten nu? GRG-skylt. Står de på vägen? Ja, det står de på vägen. Det är som en GRG-skylt. Ja. Det är ett T47 GRG eller SSP. GF. GF. Bra. Det är bra. Vi gör airburst. Yay. Vi ska bara skjuta rök. Nej, shoot back battalion. Mm. Bara ladda illumination och så blända fienden. Nej, vi ska lägga ner våra vapen, gå fram och säga aja baja, så här får du inte göra. What? Kan du... Skurra bad boy. Vill jag hämta en radio eller vad säger du? Vänta, jag ska se här. Viktor Lima till alla. Viktor, anmäl när ni är vid den norra kolonnbildningspunkten. Klart slut. Akta jag för en bilen. Nu ska Viklund ha släppt en radio någonstans här på marken. Rätt såg det på. Jag tittar in i... Här ligger den, jag ser den. Den ligger under vagnen. Höger däck, bakdäck. Ja, jag tar den. Du, Wiklund tog just tornet. Nej, nu är jag tillbaka. Tänker jag något här till det. Ja, jag tog radion. Ja. Jag tar det, jag inväntar min långa radio och sen så. Håll käften, Wiklund. Coolt. Men... Då sänder jag Hick och Victor på plutonen och checkar att det funkar. Hick och Victor från Lima. Från Victor Lima. Ta dig till kronbildningspunkten när du är redo och anmäl när du är där. Klart ut. Uppfattat. Båda skott. Precis då. Det är det säkert. Det var någon som tröttnade på Wiklund. Okej, okay, vem är jävla som spelar musik i min vagn? Inte den där på topplistan på 90-talet. Den här är ganska ny. My immersion. Microphone muted. Okej, okay, vi har en från januari 94, så jag kollar vad som är. Du är bara Blackie Boy som gäller, men... Okej. Okay.
Okej, säg bara att söka på radio. De ska dyka upp här bredvid vagnarna snart, har jag fått höra x antal gånger, så jag står fortfarande och väntar på dem. Soloartist, solo, topp 20, E-Type, This is the way. Oj, oj, oj. Svensktoppen 94 har vi här. Tommy Nilsson. Elton John, Can You Feel the Love Tonight. Sen har vi Tor Lake, och du tänder stjärnorna. Ja, fan, det här är inte det. Plats nummer 4 har vi även Lundman. Jo, det var det. Vandraren. Yes. Det där förstör monotation för alla som streamar. Ja, exakt. Ja, har du kollat svensk topp 94? Uggla dansar aldrig nykter, jajamän. Orleif, Orup, när vi gräver guld i USA. Alvingarna. Fast i och för sig, det är tidigt 94, det kanske inte var dags än. Tidigt 94. Ja, vad tror ni om vårt lag då? Kommer det gå bra i fotbolls-VM? Ja. Ja, tänk grabbar, jag har en polare här på skivbolag och han har en nivå, så vi kan spela den. Jag fick en tydligt lätt av det. Förresten, Malmgren. Ja? Jag tänkte, hur är man går ur grupper? För jag trycker på, jag har det under U vanligtvis, men jag kan inte göra det. Det är för team management, libgrupp, hur det var. Men annars, joina på mig och hoppa ut annars, min grupp annars. Det funkar också. Hur hoppar jag över din grupp då? Self Interact, Team Management, Libgroup. Ja då. Tackar. Varsågod. Alla groups. All right. Echo Victor 1 kom. Jag är nu på landningsfältet där enbart du som du skett. Samma fram. Vad ska vi se? Ja då, vi ser behöver fyra. Ja, då lägger vi fyra stället. Nej, det är inte long range de där. Nej, det där är ju de vi har. Ja, du snackar om long range. Vill du ha en sån? En sån då på ryggen. Okej då. Men det var ju bra att du gav ut såna där också, för jag saknade. Det är radioutrustningssystemet på stadsfältet. Bil med tända ljus. Där har du. Höll på att döda mig igen. Vi är inte långa. Yeah. Tydligen så har vi inte kontrat SSB-radion till att finnas. Toppet i skytten. Asirriterande att upptäcka. Smål. Så nu blir det tyvärr jävla den här lösningen, men det får vi ju stå ut med. Jag är inte alls långsam assistant. Nej då. Echo Victor testar gruppnätet, kom. Hälsosynsnätet, kom. Från Victor Lima till Echo Victor, hörbarhet god, klar. Golf Victor Vagn testar hörbarhet snart. Jävla hosta och... Detta är India Victor, testar plutonsnätet. Victor Lima till samtliga Victor. Radio hörbarhet verkar vara god. Ta er till kolonnbildningspunkt snarast möjligt, klarslut. Ja, Totte då, alla uppsittna va? Jajamän. Foxtrot Victor, Foxtrot Victor. Ja, se, FFB är vagnarna där, så kör vi till kolonnbildnings... Foxtrot Victor, kom. Är det bara jag som ja, från Victor Lima 2, förbindelsen provas, klart slut. Jag hör. Det, har ni fel hjälp? Microphone activated. Är det fan som jävlas? Det har jag faktiskt inte. Fortsätt köra. Till skillnad från vissa chefer så har vi fysik. Jag har inget ljud i spelet. Har du inget ljud i spelet? Victor Lima. Men när du tar oss till kolonnbildningen, kan du starta om spelet kanske? Victor Lima.
Från Foxtrot Victor, fråga belysning. Kom. Kör full belysning, Foxtrot. Foxtrot, ska vi ha en kanal så du kan nå mig när ni är utanför vagnen kanske? Ja. Från Victor Lima, tydligare, vi vill inte verkar vara en fientlig konvoj eller motsvarande. Därför ska vi köra med full belysning. Det betyder att vi är en FN-konvoj. Klart slut. Vad startar om nu, Mangen? Vad läskigt det var utan ljud. Order om full belysning och grejer på fordon. Ja, mina hörlurar var inte startade när jag började spela. De hade buggat ur så jag fick dra ut USB-grången. Därför. Fick du igång den just då eller behöver du starta om spelet? Jag behöver starta om, tror jag. Jag kan ju sätta mig som passenger tills vidare. Oj, blixtrar också. Var är uppställningsplatsen? Ska vara vid... Hård vänster, så inte den utan nästa. Ja. Men vi ska vara näst sist, så det är så att folk kan köra förbi oss om de ska framför oss. Vi har två fordon bakom. Vi har civila lastbilen. Eller i och för sig, den har vi inte hämtat. Men... Andra. Hoppas att det inte händer någonting nu, för att jag sitter typ med fötterna på bordet och inte gör någonting. Det är rejäla bromsar på den här vagnen i alla fall. Nu är vi vid huset och har vi en 500 meter kvar. Kanske är 400 meter. Jag tror jag minns att Hagelbocken sa när han var med att han att IRS hatar de här vagnarna. Han har snitsigt vagnen framför har ju en svensk Sverigeflagga. Ja, det är Arma Sweden. Ja, precis. Inte flagga, men ja. Vapen. Vapenskölden. Precis. Ja, de är väl inte så jättebekväma och ökbeskrivet. Han sa något om att de hade dålig väghåll. Svänga för mycket. Håll här. Men jag sätter mig i passenger om de start. Släng inte i kanten, backa in till kanten. Gå eller? Ja, perfekt då. Jag har omstart. Man har ju prisma. Är det ekon i eller? Svan är ju detta golf. Ja, vart då? Dagen. Jag har två folk som behöver starta om armar för att få ljud igen. Så jag hör inte vad du säger, du måste köpa gällning. Vad är det för gällning? Sen är det vi, sen är det golf sist Lima. Right. Jag har två personer som startar om armar för att de har inget ljud i spelet. Okej. Ja, det är bara att lösa. Inte gärna bara fält. Är du vagnchef för... Ja. Ja, bra. Ja. Men jag vet inte var... Kommer vi den som en jävla dag vi kan ha? Från Victor Lima. Eftersom Victor Lima inte alls hade någon pansarterrängbil att tillgå utan en jeep, så kommer vi byta marschordning. Och Victor Lima kommer att byta plats med Golf Victor. Så att vi kommer framrycka Foxtrot Victor, Echo Victor, Golf Victor, Victor Lima, matfordon, India Victor. Klart slut. Du hörde fan knappt. Ja, jag är lite bitter. 120 jag la jag mig på. Echo Victor är nu på plats. Etta, konvojbildningspunkten, slutgång. Då så, det förefaller som att alla är på plats. Var bra. Nu hoppar vi in och nu kör vi snart. Sweet, du kan lägga 121 som standardkanal, ska du samverka mest med vagnen. Jag vet inte. Mm. Från Golf Victor, vagn, invänta fortfarande min förare. Jag sitter enbart på 121 just nu. Ja, det är uppfattat. De får ansluta löpande helt enkelt. Vi kan inte vänta längre, vi har väntat för längre. Ja, Sip, kom. Det är perfekt. In i förarsfalt sen, snabbt som fan. Du får om det är AI-problem så får du både in AI in i vagnarna. Och så får vi titta där. Golf Victor klara. Bilen framför oss nu är golf, eller hur? Ja, det där är golf. Så vi ska efter dem. Men de som är bakom golf då, inte de då så. Alla Victor framåt. All right. Är jag kört på väg nu, eller? Ja, kör fram. Jag bara följa
Echo Victor till Filip Victor, anmälan ni passerar oss Stockholm. Det är ingen som ska passera er, Echo Victor, ni ska bara köra på nu. Proxy Victor redan framför er. Ja, ah, okej, okay. Det är jävligt uppfattat. Vi kör framåt då. Slutkom. Samma. På lyktan också, det var tydligen viktigt. Victor Lima från Foxtrot Victor, vi lämnar KP med en marschhastighet av 50 km i timmen. Klart slut. Från Foxtrot Victor från Victor Lima, du uppfattar att anmäl när ni kommer till T-korsningen efter passagen till från ön. Klart slut. Okej. Okay. De kommer hålla en 50 km i timmen om jag hör det på radio. Jag lägger i 40 nu. Victor Lima till alla. Victor, håll avstånd på cirka 50 meter mellan fordonen. Från Echo Victor till chiefen, vad tanken att vi skulle hålla 50 kolonen? Jag har ju kastat upp hastighets i limitgrejen i is. Vi håller den hastighet som är lämplig för att samtliga fordon ska kunna följa med i kolonnen. Fox och Victor agerar rekstyrka och kan hålla egen hastighet så länge de inte åker för långt framför. Så håll nu vår hastighet. Klart. Okej, Echo Victor uppfattar, klart. Victor Lima från Foxtrot Victor har passerat T-korsningen. Klart slut. Uppfattat Victor Lima. Foxtrot Victor, vi kommer nu också till T-korsningen. Verkar vara en ganska god spridning mellan er och oss. Så fortsätt i den här hastigheten. Klart slut. Det är någon bugg där, så det sticker upp en gevär genom taket och kurven framför här ibland. Det är på det här och TGB. Oj, händer ett baner. Oj. Annat är vagn två. Inchef plans. Victor Lima till alla Victor, halt. Halt på stället. Ja. Första bilen. Avsättning, frågetecken. Från Echo Victor. Svar nej. Vänta. Vi har fått nya order. Golf Victor avdelas Hill 1-4. Vi ska förmodligen upp till Kölle 124, gruppera en PV-robot och skydda vadstället. Det är det täcke eller sport? 0. Vänta, det... Man fick på tarten här, ska jag ge mig ett order från planen. Victor Lima till alla Victor. Order. Golf Victor. Gå till punkt Hill 124. Där förbered där ställningar riktade mot valstället. RVS. Echo Victor, gå till punkt Järnvägsbro. Upprätta valställningar på västra sidan om Järnvägsbron. Håll Järnvägsbron. Repetera ordern ja, ju... med början på Echo Victor. Fortfarande följa med honom ett bra tag tills vi kommer till Echo Victor går till Järnvägsbron. Fråga, är det skyndsamt eller i kolonor kom? Det är skyndsamt, ni utgår omedelbart. Och uppfattat, Echo Victor utgår Järnvägsbron. Slutkom. Golf Victor 1, svara kom. Bra. Golf Victor utgår också omedelbart. Ja, framåt. Vi ska inte... ny order. Vi ska följa vägen förbi Sirta till samlingspunkt 2. Där svänger vi av och kör till Hill 124. Victor Lima kom. Victor Lima från Foxtrot Victor. Vi har observation på bunkrar. Grid 088130. Kom. Varför denna order ändring?
fortfarande. Jo, uppfattat. Fox och Victor, ge halt på stället och invänta Victor Lima. HVO-trupper har från... Fox och Victor ändrade planer. Ni kommer att agera huvudsakligen skottbaron för för mattransporten i och med att vi har avdelat och golf till andra sidor. Vi kommer att ändra så att jag och min ställföreträdare ger uppsittning i Fox och Victor för ökat skydd. Därefter kommer vi att göra så att befälsbilen åker sist efter India Victor. Det är inte en Golf Victor vagn. Det står där BTL 60 verkar vara vänliga. Vi har kört förbi dem, men de står mitt på vägen, så ni är beredda på det. Kom. Står en klump i stan med. Ja, det uppfattat. Tack för upplysningen. Det här är väl Sintra, va? Ja. Ja, det var det lite mer vagnar. Ja. Generell pansarfordon. BTL 60. BTL 60. Nej, du åker alla längst bort. Ja, men som sagt, det har utgått minst en BTR från Hotel Internationalski. Rör sig mot vad stället som ska över där. Nästa höger sväng som kommer. Okej, för de kvarvarande i mattransportkonvojen så blir matchordningen Fox och Victor därefter ska vara mattransporten eller efter Indie Victor. Det kommer vara en liten asfaltsväg därefter kommer det ut. Om kartan stämmer. Vi kommer köra enskilt så att första vagn kommer inte om man sitter i uppdrag och vi har vårt uppdrag. Ja, dirt road höger, håller utkik. Tror det kan vara asfalt först och sen dirt. Då står matrasporten fram och framåt. Det är oklart av vad kartan säger. Men det är dirten jag ska svänga på. Nej, jag tror det kan vara asfalt faktiskt. Ja. Vad kartan säger ska det vara asfalt, mer lite någonting. Jag ska bara det borde vara en halv stor. Ja, det kommer en till Eko Victor, Golf Victor, orientering HVO-trupper med bas vid Hotel Internationalski förbereder sig för att troligen störa matleveransen. Därför ska ni gruppera så att ni kan hålla de två punkter där dessa trupper troligen kommer korsa floden. Kör förbi den. Och Victor, er uppgift är alltså att från robotställningen övervaka vadstället och Eko Victor, er uppgift är att hålla järnvägsbron. Golf Victor, svara kom. Ja, nu tog jag. Det är med att det känns som det rör mer avsatt en trupp där. Ja, alltså allting som rör... om vad ni ska göra på plats är, kan du få ta på. Ja, yes. Allt som har med vagnen att göra. Delete, ja då har jag inte tryckt på den. Nicky, kör. Jag kör inte någonting. Nej, men du hade en fråga. Vad fan är det för någonting? Skulle vi någonstans? Ja, utskjuten. Den är utskjuten. Ja. Om vi släpper in fienden så vi ska nyttja handgranater, då har vi... Då vill jag köra, känns som så att vi håller kvar och sådär tills vidare. Tills... nästa vänster ja, sen då? Läget att trygga sig. Ja, korrekt. Där var det mycket stenar, vi håller kvar. Ja, kör inte allt för... Vi kommer däremot... Hur ser det ut med rökgranater på er? Två. Tillåt oss att plocka en tredje. Ni som har två. Ja, vi kommer befinna oss upp på en öppen plats med... fientligt fordon med tung KSP på andra sidan. Och smäller också. Ingenting jobb. Ja, nu förlåt. Det ser ut, vart har vi nått nu? Vi svänger nu. Ja. Svänger av nu. Gjort 124. Ja. Rör den upp mot Opel Romeo eller rakt upp i kvällan? Vi svängde av till Romeo för tillfället. Var enklast orienterat sig så sätt. Ja. Vi kör fram dit eller ska jag svänga av? Nej, du kan köra till Romeo som där detta kan vara sen. Jag tycker att jag har sett det fram till... Från Romeo. Ja, ja. Jag är inne här då. Allt och avsättning. Ja, standby. Avsättning.
Omslutning. Viktor Lima till Echo Viktor. Vid järnvägsbron ska ni med hjälp av fordon och eventuellt övriga hjälpmedel blockera färden över bron i syfte att i det längsta och utan att öppna eld fördröja framryckning av potentiellt fientliga förband över den bron. Ni har alltså icke mandat att öppna eld utan jag hoppas att det går, men jag vill att ni använder alla övriga tillbudsmedel för att försinka en eventuell framryckande truppstyrka över bron. Är uppfattat, kom. Va, nej, vi kommer vända om och hjälpa. Golf-Viktor, er uppgift är att övervaka och spana mot vadstället och att rapportera alla trupprörelser som sker över vadstället. Ni har icke mandat att öppna eld annat till självförsvar, men jag vill att ni omedelbart rapporterar in eventuella trupper som passerar. För insumma. Golf-Viktor, uppfattat dig till eldstånd. Öppna eld, vi rapporterar och eller spanar och rapporterar att försöka. Korrekt uppfattat, klart slut. Ja, ser. Ni hörde mig på den kanalen, va? Ja. Okej, okay, backa lagt bak för att ha tillfället. Tack, halt. Nej, du kryper upp genom golvet in i vagnen. Ut på vägen igen, så tar vi direkt vänster när vi kommer. Bataljonsledning, bataljonsledning. Kom igen. Lite mer här. Från Viktor Lima, ja, var i Beresniki ska maten levereras? Fråga Skopp. Det rullar på bra. Ser ut som kör en blå hattig person. Lastransporten ska till den lagerbyggnad som Turkland har fått information om. Är det inte någon smurf? Nej, precis. Uppfattat, Klaus. Echo Viktor, sammedlemmar. Jag kan göra halvan när jag kommer på toppen här. Framme vid järnvägsbron har grupperat Echo Viktor 1 vid västra sidan av bron. Önskar en liten recap av Roe. Fram tills vi rätar ut fordonet. Roe är eld för endast öppnast i självförsvar. Ja, men perfekt. Ni ska med alla övriga tillbudstående medel blockera framryckningar över bron medelst fordon eller liknande. Men jag skönner ni er så helt ni kan behöva inblanda er i diplomati eller motsvarande. Och jag vill dock inte att ni riskerar era liv i onödan. Men i så stor med Romo som helst ska ni försinka framryckningen över bron. Varningsskott kan attackeras. Ja, det är jättekonstigt. Och zoomar du in och kollar på den så blir det svart. Ja, om varningsskotten. Men det är den klassiska buggen. Mot er. Ja, det är de bonsen. Och men det är inget mandat att spärra deras framfart över bron. Ja, vi har ju en fin andra och så vi ska ta plats och skjuta er själv och så jävligt uppfattat. Ja, vi ska stå i vägen. Nej, jävla ponden. Fan vad jag ja. Ja, zoomar du på den så blir det jävligt mörkt jävligt fort. Fan, jag har inga kikare. Ja, här har vi förberedda eldställningar. order, gruppera robot 56. Ja, jag stänger och pissar lite snabbt. Håll ställningen. Microphone muted. Ja, bort penga. Rör er lite västligt, se om ni kan eventuellt få upp en alternativ ställning till Rob 56. Gräv värn åt den i sådana fall. Alternativ eldriktning är nordvästlig riktning. Okay. Försök hitta observation på vägen. Där. Är det uppfattat? Ja, när ni hittar någon och börjar gräva färdigt, kom tillbaka till rapporten. Varmgren. Ett fordon på väg över nu.
öppning? Kan det vara 45? Ja, ah, sådär, på plats, ja. 38... 38. Jajamän, vi har observation. Där står det en lite Victor Lima, Victor Lima. Victor Lima, kom. Victor Lima från Golf-Victor. Golf-Victor på plats Kulla 124. Grupperat robot 56. Håll observation mot vadstället. Vid vadstället passerar just nu ett fordon av tre floden. Eller det står på just nu på norra sidan. Har inte passerat den. Det är uppfattat. Typ av fordon frågas. Har vi typ av fordon? Det är BTR, va? BTS 60 bedöms vara. Oklart, men bedöms för tillhör som 8 juliga fordon bedömt 3 gånger BTR 60. Kom. Uppfattat. Är det rätt uppfattat att fordonen är stillastående för tillfället? Svar, ja, de har rört fram till norra sidan floden. På norra sidan floden har de nu parkerat och släckt ner motorerna och senare belysning. Kom. Uppfattat. Invänta nya order. Klart. Bryt från golfviktar. Första fordon passerar nu floden i sydlig riktning. Taget. Golf Victor, gå till samlingspunkt 3 på kartan. Okay. Ja. Gå till samlingspunkt 3 på kartan. Echo Victor, gå till samlingspunkt 3 på kartan. Klart slut. Okay. Fråga på orden till Golf. Kom. Orden är till Golf och till Echo. Victor Lima till alla. Victor, orientering. Vi har nya order. Vi ska efter matleveransen ska vi färdas längs väg E76 tillbaka till Kamboden. Detta är syftet att visa upp vår närvaro i området. FN-trupp har blivit beskjuten i detta område tidigare. Men större delen av området kring väg M6.1 är i besittning av VRS. Vilket är trupper vänligt inställda till FN. Vi samlas vid samlingspunkt 3 och utgår därifrån. Vi har fått nya order. Packa ihop här. Gör uppsittning i vagnen. Vi ska röra till samlingspunkt 3 igen. Utfört vad vi skulle spana senare om vi gick över floden. Vi ska röra samhällspunkt 3, återsamla den övre plutonen där. Nej, att de är i floden. Det var ljus där borta nu. Rör zooma inte in mot den då. Den där jävla vattnet som speglar sig i morgon. Är taxi inväntar igen? Ja, det är det problemet. De har ju tagits över. Det är en över. Ja, första, ja, nu har jag gått över. Echo Victor till Victor Lima, kom. Victor Lima. Echo Victor, har vi ställt kontakt med pansarfordon andra östsidan om järnvägsbron, kom. Uppfattat, Echo Victor, har ni uppfattat ordna att gå till samlingspunkt 3, kom. Så, nej. Och sen ta oss ner det till samlingspunkt 3. Gå till samlingspunkt 3 på kartan omedelbart, klart. Echo Victor uppfattar, bekräftar att vi ska släppa bron över på bron. Ja, släpp bron. Gå till samlingspunkt 3. Och uppfattar. Nej, men sluta Vitlund, jag vet att den har fint jobb. Se på don't fire. Rätt att vara i allting. Jag ska bara byta lyckan sen. Jag ska tråka om en nuss. Så läskigt var det väl ändå sen. Ja, samt löpsötterna. Vi kan utgå. Yes, vänd om den här skiten. Victor Lima från Golf Lima, sista spaningsrapporterna. Samtliga tre vagnar har tagits till södra sidan av stället. Golf Victor lämnar nu Kulla 124. Slutgång. Victor Lima,
Viktor Lima till Viktor. Försöker inte köra sönder bilen här också. Nej, nu är det. Eller vänta. Alltså, jag önskar verkligen att jag hade typ testskjutit en sån här robot innan jag gjorde det här missionet. Det är inte jättelätt att testa, eller träffa. Ett bra trick är att sikta ovanför målet, skjuta och sen jiddra runt lite med musen så att den börjar tracka och så sätta den på målet. Mm. Man ringer ganska mycket rök också för mig, så håller man rakt på, då typ ser man inte målet. Precis, det, så skjut sjukt högt och sen styr in den. Så inte jättehögt men lite över. Den har lite drop off också. Så har ingenting framför dig när du ska skjuta. Jag har inte att man skulle ha. Fan, det är någon som har kört ner en vägskylt här. Ja, vad fan kan det vara? I ett land fullt av krig och det är det du tänker på är någon har kört ner en vägskylt. Ja, vad fan vet du. Det är säkert någon som kommer att komma med en massa klängs, vet du. Wasn't me. Vi fick ju år om att vi inte skulle göda befolkningen till vår fiende. Ja, lite orientering nu. När vi tar oss till samlingspunkt 3 markerar karta, då ska vi därefter återgå mot Kamp Odan. Vi ska ta inlandsvägen via E76 tillbaks för att visa upp vår närvaro i området. Så det finns ju chans att vi träffar på de där BTR-erna när vi färdas längs E76. Från Ulf Henriksson till Lima. Var uppmärksam på att kartmarkören är lavanskare. De har en TKSP. När man sitter så högt i bilen. Hellre högt än lågt. Från Viktor Lima, det är uppfattat flygande efterfrågas. Vi ska alltså färdas längs väg E76 till korsningen väg M61. Därefter tar väg M61 söderut tillbaka till södra delen av området. Är det rätt uppfattat? Det handlar inte om att ha rätt eller fel. Det är alla kanoners lika värde. Viktor Viktor, kallar Viktor Lima. 20 mm nytt. Vad har de andra? 12,7? Ja, någonstans. Eller om det är rätt uppfattat. Viktor är nu i samlingspunkt 3 eller i närheten. Kom. Det gäller att skjuta först, så att säga. Inlandsvägen. Har vi pansarbyten ammunitionen här? Viktor Viktor, uppfattar vi en antal på samlingspunkt 3. Tusen. Eller, det kanske är inte alls ännu. Det är bara... Det är väl splitterkul, eller så. Vagnen är ju juggepimpad, det är klart den har chansen. Wow. Har vi neon? Oh, jävlar! Eller ja. Julbelysningen, det borde vara. Det borde väl vara samlingspunkt 3, va? Ja. Jag har hört rykten om en film Fast and the Furious, men den har ju inte kommit ut. Där är ju en till vagn. Ja. Är det du som han körde den länder i för sig. Ja, för de körde för långt. Samlingspunkten var vid den TK-sten. Jag hade en dröm. I have a dream. Ja, jag har tagit, du kan rapportera in att vi är på tio gärna. Allt här. Totte. Kom. Du kan rapportera in att vi är på tio gärna, kom. Golf, Victor, på plats. Samlingspunkt 3. Kom. Viktor Lima till Golf, Viktor är uppfattat. Viktor Lima till alla. Viktor, ny marschordning kommer att bli Echo Viktor, Foxtrot Viktor, Golf Viktor, India Viktor. Kom. Nu tappar jag namnet. Echo Viktor uppfattat, nu mår jag att dyka den. Orientering, vi håller fortfarande på att lasta av avlastningen så vitt jag kan se. Så fort den är klar kommer resterande delar av styrkan att röra till samlingspunkt 3. Vi bildar kolon vid samlingspunkt 3. Vår order är att färdas, som jag upprepar då, att färdas längs... Kolla av tillfället. Vänta. Ja, ny order. Alla Viktor går till samlingspunkt 4. Det blir ny kolonbildningspunkt. Ja, ta en höger. Samtliga Viktor går till samlingspunkt 4 och bildar kolon där. Och sen så stannar du en... Erbet. Jag tar höger här. Jag kör in eller bara ställer? Nej, på vägen. India Viktor, följ på Foxtrot Viktor. Ja, okay. Och så kan du göra... Echo Viktor, Golf Viktor, har ni uppfattat orden att gå till samlingspunkt 4?
Echo Victor fattar klart ut. Ja, Golf Victor vagn svar jag. Kör in till höger så att de andra vagnarna kan passera. Vi ska bara tre i kön. I'm back. Det blir bra. Ja, vill inte köra ner den här busken. Tredje vagntaget. Jag vet inte vad Fox tagit någonstans. Vi kan fortsätta på vägen och stanna en 200-300 meter bakom första vagn. Viktor Lima till alla. Viktor, anmäl när ni är vid ombildningspunkt. Det är så juggarna ska kunna äta det bättre. Viktor vid sammanhang 4, slutskom. Det regnar ju in. Tippa linen. Kuppen socker. Framåt. På vägen. Ska vi ha tredje? Ja, men det, jag vet inte vad Foxhot är. Jag tror de är fortfarande i stan någonstans. Så kan köra dem och sen. Men stanna en 300-200 meter bakom. När du kommer till buskarna kan du stanna. Ja. Då får de plats där emellan. Very nice shrubbery. Får de plats där emellan. Echo Victor, Echo Victor. Echo Victor, lyssna fram. Echo Victor, uppfattade du tidigare marschordning? Fråga ska. Du uppfattade att Echo Victor skulle ligga som nummer ett i vårt förekom. Svar ja, lägger som etta då, för att ni ligger bakom oss. Vi har ingen framför oss i T-korset, så att vi ligger etta vad vi vet om. Ja, om vi får samma start längs med vägen nu, gruppera roboten 6 direkt på vänster sida vägen, L-riktning i vägens förlängning. Kom en bil. GG går ut på höger sida på vägen. Nej, civila, det är skitsamma. Echo Victor till Victor Lima, kom. Ja, Victor Lima. Civilt fordon, militär person, rör sig i röd bil i sydvästlig riktning. Gjorde en U-sväng när han såg oss, kom. Jag uppfattar att Echo och Golf, är ni på sanningspunkt 4, frågas? Jag hade sett nu så jag är all mig.
Hey, wake up. Ja, inte ett skott av fienden och vi har förlorat en man. Vem gör arbetsplatsrelaterad skada anmälan? Hej! Golfhyttar samt löpsen. Oj. Spöken. Ah! Hej Wiklund. Hej! Jävla Wiklund alltså. Ja, jag vet, jag har varit lite stum under den senaste halvtimmen, men... Är det då här? Jag pratade tog den där vagnskärskursen under... under utbildningen. Vi ska väl släppa fram någon vagn framför oss här va? Vi åker som tredje vagnen i kolonnen. Det är väl första som är utkörd. Men man går upp i chefsplatsen då. Ja, det är en radio Malmgren. Vi fick inte plats i vagnen. Jag frågar Alexander om han vill ha upp mig som skyttesoldat som att jag dog eller om jag ska vara chef. Okej, okay. Jag säger han. Ja, men ta radio med då. Lägg den i bilen bara. Jag får inte plats. Det finns ingen plats där. Nej. Jag är inte överkörd nu. Nej. Typ kör inte över. Den är fortfarande på dig. Ja, det är standard för. Nej, jag fick special. Orientering, eventuellt rör sig vi en ström med flyktingar längs vägen. Vi har därför uppmärksamhet hey. På civila på vägen. Ja. Ja, orientering till i sådana fall så får vi tänka att det är att passera dem försiktigt. Vi kan köra fram. De andra har kört förbi va? Och uppmärksamhet riktat mot sidorna. Men de har inte kört förbi på någon annan väg. Kom. Ja. Ska de fram va? Ja. Yes, Golf Victor vagn tillbaka i välkommen. Mycket bra Golf Victor, välkommen tillbaka. Ordern är att vi ska röra oss längs väg E76 och därefter ner längs väg M6.1. Ja, men. Enligt tidigare. Ordern till andra vagnen var här. Golf vagn uppfattar för oss vid tillfället, eller? Det var svårt att säga tillfället, klippet. Wiklund och Stalfia. Ja, det är Wiklund. Men vad fan är den där vagnen? De är långt före då, så måste de vara. Ja, tänk lite eld. Om vi tar eld, får ni besvara. Om elden riktar mot oss, får ni besvara. Behöver minnesstund för IA. Ja. In the hearts of an angel. Jag tycker
vi har en tyst minut för Ecco Victor Hansson. Till Victor Lima, Ecco Victor bedömde att det fortsätter och vätskottlossning kom. Fortsätt. Automateld. Skottlossning nordöst. Nordöst. Livräddet att gå igen. Utslagen bil. Ja, den har stått här länge. Ersa skadad. Ser salvor komma från vänster sida. Ecco Victor. Är tillbaka då. Det där var inte finkalibrigt. Är ni med på var avfarten är till höger? Från Golf, Victor, vagn. Vi tar LPG skottkom. Uppfattat. Besvara elden. Fortsätt kör. Besvara elden. Vi är sängliga någonstans eller vad? Fortsätt fram. Besvara elden. Fortsätt kör. Kör ut i området. Så jag tror vi är själva. Nej, nej, de är framför oss här. Golf, Victor. Vi är vid liv och svänger av mot M61 nu kom. Ecco Victor har växt där framför sig, tungt bevisad och den är inte öppen kom. Ja, gör halvt 100 meter framför vägspärren. Ecco Victor uppfattar. Ja, orienterar man där om man tar en tungt bevägning. Foxtrot Victor, Golf Victor, beredd gruppera sida om Ecco Victor. Foxtrot okay. Till vänster, Golf till höger. Ja, vi avsätter, vi ska gruppera höger sida om nuvarande position. Ja, avsättning. Golf uppfattat, vi grupperar höger sida. Du var Ecco Victor vänster sida. Nej, Ecco Victor ska stå kvar. Foxtrot Victor till vänster om Ecco, därefter Golf till höger. Ja, ah, okej, uppfattat. Jag tror vi har kört fel för de andra backar där vi körde fortsätter rakt på vägen. För växtaren har du ner 74 ungefär. Nej men detta är M61. Det var hit vi skulle. Det kan du inte tjabba med mig om. Ja, jag ser det. Ska vi inte igenom där så är vi bara skita in här. Ja, det är det jag sitter och funderar på. Jag är grymt förvånad. Jag tror att Fnifsar de körde fel. De körde för långt, missade, körde till vägspärren. Och nu sitter de fast där. Vi kan inte gå över. Ja. För att vi ska, detta är M6.1. Vi ska vara här, ja, det var jag. Ja, observationen på vägspärren öster om oss. Ja. Jag är grymt förvånad, för vi fick ordem att köra upp på M.6, eller M6.1. Detta är väg M.61. De har kört fel om de står vid vägspärren. Ja. Från Golf Victor. Golf Victor bedömer ingen vägspärr på väg N61 söder riktning. Dock vägspärr öster på väg E76. Golf Victor. Golf Victor, kom. Golf Victor, en nytt tätfordon. Kör fram framför... Nej, förlåt, ni står redan längst fram. Nya nytt. Invänta vidare. Det går bra nu. Ja, samtliga golfuppsittning. Fox Victor. Bugg. CP hittat en till bugg. Ja, hittat en till bugg. Tror jag inte. Att commanden eller passagerarsätet tar fram i... bak där, eller i ambulansfordonet, sticka fötten ut under. Ja. Det är snyggt. Behöver lite extra leg space, ja. Vad skyller du på mig om? Jag har inte skyllt någonting på dig. Du har långa ben. Ja, du har långa ben. Samtlöpsötterna är här bak i golfen. Golf Victor, orientering. Ecco Victor har kört fel. De befinner sig österut på den här på E76an. Det är vi medvetna om. Så att vi väntar på att de ska göra rokad, vända om och falla in i kön. Så yes. Så framåt från... Ja, deras ego verkligen av det. Alexander, så rullar vi. Fråga, hur långt ska vi framrycka?
kan du pigga på fart? Victor Lima talar Victor, i markordning, Golf, Victor. Det är alltså dit vi ska få en lycka. Mattransportfordon, Eko, Victor, Foxtrot, Victor. Så T-kostningen då alltså, med andra ord. Ja, typ. Vi har rapporter om civila flyktingströmmar motsvarande i det området, så att vi ska se vad det är som pågår där borta. Det är uppfattat. Vill ni ha full fart eller har vi en matchhastighet vi ska hålla? Från India, Victor. Hur ska vi göra med skadade flyktingar och liknande som vi stöter på under färden? Ska vi stanna och behandla dem eller köra vidare, frågas kom. Vi gör bedömningen vid den situationen för tillfället, när den uppstår. Från India, Victor, det är uppfattat. Frågan ställdes på grund av att vi körde förbi ett kraschat fordon med en skadad civil utanför. Slutkom. Ja, det är taget. Anmäl det direkt nästa gång istället. Var stod detta fordon? Är det långt bort? Cirka 500 meter bakom oss. Ja, det är taget. Då lämnar vi det. Vi lämnar det. Golf Victor framåt. Alla Victor för efter Golf Victor. Taget, framåt, framåt. Du bedömer hastighet själv. Alla kan du då inte är jag samgrupperad med Golf just nu. Sip. Jag har briefat dem lite. Bra, bra. Kan du åka med deras fordon eller finns det inte plats? Ja. Framåt. Ja, jag sitter med dem nu i bollhavet här. Sa du? Framåt. Stanna kvar där. Framåt. NML, kan du svang? Har jag längst bak alltså? Ja. Golf fick. Ja, det är taget. Svarar du Malm? Golf fick det här, kom. Har ni påbörjat framryckningen, fråga? Svar jag påbörjade nyss, min förare var död. Ja, det är uppfattat. Död men icke stum. Orientering, vi fortsätter nu söderut på väg M6.1. Håll 80 för tillfället. Vi kommer eventuellt att ta på fientligt inställda band längs den här vägen. Så jag vill att ni har uppmärksamhet riktade åt sidorna. Bilen börjar lagga när man kör med speed. Vi kör en hastighet på 30 km i timmen så att vi hinner se eventuella hinder. 30. Sakta ner till 30 när de satt den. 30 km i timmen. Håll observation efter de här stenarna, trippelstenarna. Ja, det är också. Vi har fientlig förband i området så att håll koll åt sidorna också. Skrik! Försöker hålla koll genom bussen. Ja, orientering Totte, skriker jag shit, då hoppa ut för då kommer vi sprängas. Alla behöver observera för sådana. Jag såg att springa inte längre, men... Eko Victor, Victor Lima, kom. Victor Lima. Du sa 30 km i timmen. Jag konstaterar att vi nu har tappat gänget här när vi ligger i 60 km. Tack, höger sida vägen. Du, baka måste vi. Jag är förbi. Har ni tappat kontakten med kolonnen framför eller? Ja, vi ser den långt bort racande, det är inga jävla 30, vi ligger 80 nu på hela. Ja, som sagt, håll 30 km/h, ni ska kunna se minor liknande på vägen, inte bränna på i 80. Det gäller samtliga Victor. Från Golf Victor, vi höll 80 i början och vi startade, därefter följde vi ner till 30. Vi har nu kommit fram till T-korsningen. Break, gör halt i T-korsningen. Samtliga Victor, vi ska färda till T-korsningen i ruta 104123. Därefter kommer vi att färdas ut till byn Kronoski. Ja. Rakt öster, där ska vi plocka upp en grupp civila. Riktigt. Nu ska vi se. Vi har civila väster om vår nuvarande position. Riktning 108. Ja, vi har ett fordon där också. Håll ögon på det. Där är två fordon. Vagnsbesättningen gör avsittning. Break. Från Golf Victor. Vi har fordon öster om på vägen från T-kostningen samt minor på vägen. Kom. Taget. Ja, det är riktigt med minor. Ja. Fordon österut rapporterat. Orientering, vi har en stor mängd civila väster om styrkan mot oss från skogen. Detta är överlevande från en massaker i byn Kronoski som ligger öster om oss. Vår uppgift är att vi ska ta så många överlevande civila vi kan och exportera dem till flyktingcentret i sydöst vid UN-Profors regions högkvarter. Vänta. 17, har du kontakt med BTR-erna österut?
Vad gör vi? Har ögon på betgärdarna. Stefan. Jävligt noga koll på dem. Stefan, en enda jävla mynningsflamma därifrån så lägger du så mycket jävla eld bara kampar istället. Ja, det är taget. I'm prepared. Ja. Jag skiter om det är ett varningsskott. Ja, på samma väg Sluskan, då ligger det minering hela vägen ner nästan. Till Umeåborg högkvarter. Ekoviktor, gå fram och lägg bakom. Bedömt en 200-300 meter framför deras BTR 60 så är det minerat hela vägen ner typ en 100 meter. Framåt. Men Ekoviktor nummer ett i... svar nej, inte var bedömt här slutet. Nej, svar nej. Ekoviktor ska vara nummer två i kolonnen. Ja, det är miner på tvärvägen som går österut härifrån. Men M6.1 är inte minerat. Bra, vi ska ju inte köra på tvärvägen, right? Nu vet jag inte. Vi har fått rapporter om en massaker som ska ha skett där ute. Så det är inte... Ja, civila inlastade i bilen. De sprang ner från skogen. Okej. Så det vi ska göra nu är att vi ska fortsätta ner till Uruppos och Förkvarter och lämna av dem där. Så jag gissar på att vi åker söderut till E78 och sen österut. Ja. Fokt och Viktor, ni kan köra fram till cirka 50 meter bakom lastbilen. Man ger en orientering då. Vi har lastat lastbilen full i civila här nu. Så vi ska skjutsa dem till Ultrafor. Från Viktor. Var skulle vi köra dem någonstans? Du kan inte ladda den. Var det Karl-Ov? Ja, från Viktor Lina bedömt att samtliga flyktingar är uppsluppna i lastbilen. Vi kommer därför att röra sig vidare skyndsamt. Jag vill att samtliga skyttegrupper ger uppsittning i sina fordon. Okej, hörde jag rätt på Sluskan så ska vi till Karl-Ov nu. Vilket är bara att följa vägen ner till stan. Där vi ska lämna av dem civila. Ja, klockan är så här om inte den håller på. Vi ska köra. När du kör check M så är det bara vår lite soft som man laddade. Ja, beredd upp sig. Mikrofon aktiverat. Nej, man slår. Slutom. Det är bra man har mycket mjukt när man skriker på folk. Viktor Lima, vår anmälan är ny mars färdiga. Här är vårt fordon. Men det blir förkyld om det står i terrängen så här många. Ja, det är förkyld. Totte, se till när ni är inne. Ja, samtliga golf uppe. Du är golf nu. Uppfattat. Golf Victor färdiga för att utgå kom. Totte, vill du ha GRG'n som varning eller? Ska jag skjuta rök som varning och så slår vi ut med RB'n om den behövs eller? Ja, precis. Det... Victor Lima till alla Victor. Vi går till samlingspunkt 5. Vi har en marschhastighet på 30.30 km i timmen, avstånd 50.50 meter mellan fordonen. Håll ögonen öppna för minor och ha uppmärksamhet åt sidorna. Vid kontakt, vid fientlig kontakt så kommer Golf Victor att göra halt och besvara eld. Echo Victor kommer att breddgruppera till höger eller vänster enligt Vansjös bedömning och därefter göra avsittning och vidare bekämpa fienden. Detta gäller vid kontakt vid samma sätt framifrån. Är det uppfattat? Golf Victor uppfattat. Vid samma sätt framifrån. Gör vi halt? Ja, och Foxtrot Victor, vår uppgift kommer att bli att om nödvändigt göra omfattningsrörelse på fordonet om vi behöver för att ytterligare bekämpa fina. Klarsut. Någon sida av Tavos bild på vad... Ja, så sa vi. Framåt, framåt. En ytterligare en soldat framåt. Där som kastar ja. Någonting där nu. Ja, vi ska röra på oss nu. 30 km framåt. Eller 30 km i timmen framåt, Sip. Yes, golf utgår. Jag kommer hålla kvar till höger eller vänster för att få hans fler. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Victor Lima från Golf Lima spaningsrapport från skytten Orvain. Soldaten som var kaperad öster om vår position.
kastade någonting precis innan vi åkte iväg där. Oklart var slutkom. Har det tagit, folk tror att Victor verkar observera att de kastade rök. Vi rör oss härifrån fortast möjligt bara. Är det klart? Fan, man går fritt då. Varning för traktor. Kör inte över en traktor, Sip. Paget, din skördetröska där borta. BTR längs vägen. BTR längs vägen. Long Ghost, BTR längs vägen. Vet ej om det är friendly eller enemy för tillfället. Sannolikt är det serberna. Har du blockerat den vägen eller står den vid BV? Det står ju casual utanför i alla fall. Verkar vara vänliga. De står vid vägen som de gjorde vid första staden kom. Ja, det är taget. Passera bara. Ja, passera sig. Håll upp sikt efter minor eller direkt. Yes, från golf jag passerat. Det verkar inte vara några problem. Kom. Då är mer skjuta bakom. Ja, det uppfattar klart. Creepy backe. Mm-hmm. Jag är paranoid. Jag sitter och tittar på vägskanten här till. Och vi passerar den här pusselplatsområden där. Tack till höger sida vägen. Höger, ja. När vi kommer fram till T-korsningen till stora vägen så är det halvt mil. Allt taget. Tar du, vet du om det var avsittningen framme eller om det var bara stanna? Nej, det är samlingspoint så jag antar att det bara är halvt samla ihop gruppen. Från Golf, Victor Vagn, vi står nu på samlingspunkt 5, kom. Klart. Om jag förstår rätt så skulle vi lasta av de civila här också, här för mig. Det var därför. Ja, eller möjligen ska de till... Victor Lima, Dala Victor, gå till samlingspunkt 6, längs med väg E78. Golf Victor, ni ska alltså ta till vänster i T-korsningen. Klart. Från Golf Victor uppfattat, samma hastighet frågas kom. Samma hastighet, samma förfarande. Det är uppfattat, vi utgår upp framåt likadant igen till vänster. Samtidigt håller uppsikt norrut eftersom vi kommer åka längs kusten. Så håll uppsikt framförallt norrut. Vi ska hålla uppsikt norrut. Färdas längs södra kusten så håller vi. Ja, Stefan, det gäller inte dig, det gäller framåt. Det gäller längs vägen. Ja, det verkar vara en likadant igen. På en golfvikt där det kommer en liten checkpoint igen så att ni... Jag har uppfattat, det är det samma som förut, att de inte blockerar vägen? Svar ja, det står lite folk visst om så att ni inte kör över dem. Ja, det tar jag. Men Stefan, du håller framåt, sen så får vi hoppas på att de andra håller nord för att jag vill inte släppa framåt. Jag tar det. Jag kan hålla en liten bit utanför så att du har lite koll snett framåt, men helst framåt. Brukar ligga som ett V framåt, 45 grader ungefär. Låter perfekt. Jag försöker även skanna vägen efter stenar. Yes. Victor till Lima. Victor Lima kom. Inte mycket. Fråga.
fråga, har ni någon kontakt med chauffören i lastbilen? För han kränger ganska ordentligt. Vad vill han göra? Nej, vi har ingen kontakt med honom. Vi hänger radio på honom. Jag uppfattar att han kör ganska som en fylleskalle just nu kom. Ja, det är taget. Ja, rapporter från sjukvårdsfordon att lastbilen kör som en fylleskalle just nu. Ja, men han heter ju Drago, så vad förväntar du det? Att om några år kommer emigrera till Sverige. Där kommer han flytta till Sundsvall och upprätta en stripklubb. McDragas. Det var jag förväntade om. Är det nästa andra upp meetup där nu då, eller vad? Det måste jag väl. Där är Echo Victor, vi har en person. Victor har en brevet till Beren och hoppar upp i vårt samtliga halvt. Allt. Det är Victor och anmäl när den personen är uppe i fordonet. Han golf i halvt. McDragon. Mm, från India Victor, personen är uppsatten i sjukvårdsdonet, vi fortsätter framåt. Jag kan se samtliga framåt. Framåt. Man kan se igenom sin egen nacke. Ja, nu kommer man till sätt. Ja, vid nästa T-kostning så är det halt. Det är samlingspunkt 6. Bra taget. Nästa T-kostning till vänster eller till höger? Vänster. Då en golf, Victor Wagn, vi kommer nu upp på samlingspunkt 6, kom. Granatsmäll. Ja, det är uppfattat. Ja, DRK. Gör den nu halt. Halt. Ja, inkommande GRK här verkar det som. Ja, samtliga framåt. Fortsätt framåt, cirka 500 meter. Framåt. Ny samlingspunkt, man kan komma. Repa. Framåt. Ny samlingspunkt är samlingspunkt 7 på kartan. Sen till samlingspunkt 7, högsta hastighet. Högsta hastighet, full fart. Från India Victor uppfattat högsta hastighet med ett möjliga till samlingspunkt 7. Den är inte så långt fram, den kommer vid den vänster svängen i alla fall. Den där framme kommer. Jag stannar där eller vad? Ja, sakta ner. Du kan bara sakta ner. Här uppe till F1. Från golf, vi samlingspunkt 7. Ska vi fortsätta framåt eller hålla frågeskan? Hur nära är nedslaget? Vi träffas av fragment och splitter, så framåt och Då fortsätter ni. Fortsätt ytterligare 500 meter. Fortsätt ytterligare 500 meter förbi samlingspunkt 7 tills vi kommit bort från farliga zonen för nedslaget. Någon växel på den här vagnen som är Kaiko, för det är typ runt 56 är det aslångsamt och sen så bara en dundrar iväg i 100. Nej, ja, men så har han alltid varit. Mm. Det är lite jobbigt. Echo Victor, slängsfordonet 500 meter, hur långt är det i vägen? Han sa att vi inte blir beskjutna längre, eller tog fragmenten, och jag bedömer fortfarande att det slår i plåten här, så jag kör, kom. Ja, och uppfattar att vi hakar på. Har vi sagt ingenting mer då? Jag rekommenderar att köra övervägen till förlängningen, men det är bara jag. Wow. Det verkar som att det är hyfsat bra sammanhållning i konvojen, så vi fortsätter till förläggningen rakt av. Vi stannar inte nu, utan fortsätter bara till förläggningen. Från golf, Victor, vi har nått en FN-checkpoint. Ja, när ni inte längre tar träffar från nedslagen så kan ni sänka tempot till 30 km i timmen igen. Echo Victor, inne vid förläggningen nu. Kör förbi så att resten kommer in. Stannar och täcker vår framfart. Kör in bakom granarna till vänster och kör in lite vänster. Är inte vi tillbaka vid basen? Ja, vi är sydöstra hörnet. Haltat. Det är ryska FN-basen. Ja, var inte vi här tidigare? Nej, vi börjar ju på halvön, sydväst. Men var inte vi just här för att lämna åt civila? Nej, vi var längre västerut. Mm, jag tror att vi är i förläggningen. Vi bara körde in i checkpoint, det är inte förläggningen. Ja, men vi är ju... Ja. Samtliga Victor kör in i förläggningen och börjar förhållande. Vi
Nej, vi ska göra det här nu. Ja, bra. Det ska vi göra. Är det taggade eller någonting? Vi är väl strax sydväst om förläggningen, va? Svar jag. Stup 20 på vägen igen och kör förbi fasta fordon som är ledare för förläggningen. Backa? Nej, framåt. Framåt och vänster. Allt Viktor till samtliga Viktor. Vi är inte, på morgon inte framme vid FN-förläggningen än. Vi kommer därför fortsätta. Ja, upp på vägen. Så fortsätt in i tid. 30 km 30. 30 km 30 timmar framåt. S, golf, kör. On the road again? Oj. Vad fan sent här? Ja, vad gör den? Kom ölen ut. Nej. Kom ut, kom ut. Dubbla låsa på. Du menar alltså att det var en fordon som dricker. Då en golffråga, ska vi svänga in till höger och svar jag, ta... Svar jag, gå in i förläggningen, samtliga går in i förläggningen. Vadå höger? Ja, men ja, där det står kolumnbildningspunkt tänkte jag fråga om vi skulle köra in där och bilda kolonnen. Ja, tror... Eller om man ville in i förläggningen, men han ville in i förläggningen. Här, eller är det nästa jag ska... Nej, vi ska in på vänster sida. Det är lika bra det. Det är en massa pilar framme, ska jag försöka följa dem eller? Försök att inte köra över... Nej, halt. Lång golf, Victor, vi kommer inte in, det är blockerat och det står folk i vägen, kom. Man ser aldrig. Kör taget, då parkerar ni utanför. Lång golf, Victor, vi svänger höger in på kolongbildningsvägen, kom. Ja, det låter bra. Gilla. Övriga för efter golf. Det är så oklart, det var en. Hör två röstliv med huvudet. Ät. Det säger, hörde du inte, ät. Ja. Kör tills du når asfaltsvägen igen. Nu är vi snart runt här, ska jag halt här? Halt när du kommer till väg. Eller när du kommer till de här jävla... Det är så stor. Ja, halt. Ja, ta fram sprayflaskan ut och... ...dora. Ja. Jag bara kört igen en, så far. Ja. Det finns tid att gå och bata. Viktor Lima, kom. Viktor Lima, kom. Vill du att besättning och manskap hoppar av nu då, kom? Vänta. Upprätta. Vi kan hoppa ut en sträckare så länge. Ja, vi kan i avsnittning ta så tillbaka. Ta riktning syd och väst. Ja, det gäller besättning också. Vill ni ut och sträcka på er, kan ni sträcka på er. Jag bedömer att det är lugnt nog till att hoppa ur fordonet. Samtidigt är halv avslutning. Det finns inget ut här. Blir det en avslutning? Ja, det är precis sant. Du lägger upp cheferna till mig, jag står framför India. Gruppcheferna till mig, jag står framför India Viktor. Grupp och vagnchefer till mig. Grupp och vagnchefer till chefen. Grupp och vagnchefer till chefen vid grinden. Gå och bada eller någonting. Slå till resten av mannen och styr ut i terrängen. Mikko, gå och bada. Samt enligt OSPS hade inte stöd oss. Right, ta fram kartor. Vi har en ny uppgift, vi ska rapportera FN:s förhandlare till Kovrov. Och där ska vi invänta vidare order. Det är ingen lång resa, det var den resan vi gjorde nyss. Men vi tog ERKL som ni minns, nära sanningspunkt 6. Så vi får ha högt tempo genom den punkten. Kovrov är den stan vi passerade förbi, det är väl sanningspunkt 5. Jag vet inte om vi kommer behöva ha den jävla lastbilen med oss nu igen, det hoppas jag inte, troligen inte. Så därför kommer den här chefsförhandlaren kunna åka upp suttet, han kommer åka med mig i Foxtrot. Vi kommer att ha marschordningen Golf Victor, därefter Foxtrot Victor, därefter India Victor och därefter Echo Victor tar kön. Vi blandar om lite. Hittar inte.
Jag har i nuläget ingenting mer än så. Vi kör in tidigare. Vi kan bara kolla högre hastigheten när vi redan passerat den här vägen. Vi vet att det inte är minerad. Så håll marschhastighet 50. När vi kommer nära punkten där vi tidigare tog gear på eld så ökar ni till max hastighet och passerar den punkten så fort vi kan. Kort fråga. Ja. Är det där fredskrav ligger som vi ska, de här byggnaderna i halvcirkeln? Jag antar det. Det förutsätter jag. Det ser ut som någon slags officiell byggnad så det är säkerligen dit vi ska. Så vilka andra vill ha en speciell gruppering eller om vi ska köra för led rakt igenom? Vad menar du? Jag tänker om du ska sätta ett fordon i täck och så tär upp ett i täck och vi så tar ner. Ja, absolut, absolut. Vi kan primärt säga så att vi tar så här. Jag har en gäst på det här. Du saluterar när du pratar med officer. Dålig stämning eller? I honnör heter det. Ja, det kommer en skyttislusk och avblöt den officiellt. Skyttislusk. Primärt så gör vi en sån där gruppering. Nazdarovja. Okej. Enligt kartan. Här har vi nog han som ska vara... Ja, Är du som chefsförhandlaren? Fråga, skulle Golf leda eller? För jag hostade samtidigt som du sa. Ja, du är chaufför, så vi kommer få ett till fordon. Mikrofon aktiverad. Okej, det är. Ja, jävlar vad tjockt det var. Vad har vi ditt fordon då? Herregud! Mikrofon. Jag antar det. Jag vill att ni överger det fordonet och att ni istället åker med i pansarterrängbilen. Jag ska fråga general. Ja, gå och fråga honom om han vill ha en GK i huvudet eller inte. Det är en bra fråga. Alla kan fråga. Jag råkar hosta och härkla mig samtidigt som du sa. Vilken det är vår förare som ska vi köra i. Skulle Golf fortsätta leda eller ska vi köra som andra nu? Golf fortsätter att leda. Vi kör Golf, Foxtrot, India, Echo. Kör vi. Det är uppfattat. Ifall det nu är blockerat så vi inte kan köra upp på den U-svängningen där, vad tar vi då vägen? Du menar vid slutet eller? Ja, ifall de nu har satt upp en vägspärr ifall fredsmöjligheten är något. Enligt kartan ser det ut som att det. Enligt kartan är det någonting som blockerar vägen. Ja, enligt kartan så verkar det vara något som blockerar. Vart ser du det? Om du zoomar in på vakthuset där. Då är det ja, titta. Ja, det har du fan rätt i. Frågan är det bara någon bom eller någonting. Vi får väl se. I varje fall får vi väl stanna utanför då. Så vi kan väl rämma igenom muren där annars? Precis. Det är nog inte så, vi ska nog inte göra det. Allt är om vi vill fort in så är bara ramma in. Vi får förhandla om att öppna grindet till oss. Nu så pågår försöket att övertala han gett att med det pansarterrängbil istället så att vi inte har ett Sotskin-fordon som åker genom en GRK-skur. Jag kan övertala honom. Men det är frivillig. Vi är ju redan, men det var bara några flyktingar. Så ifall det nu är stängt så ska vi stanna utanför grinden och invänta så att de öppnar eller bara invänta. Är det 56 då på ryggen? Vi ser väl när vi kommer fram. Kan skicka ut en GRG och ja, förfråga om att möta igen. Mikrofon aktiverad. Jag kan få hoppa in i våra bilar. Ja, vi tycker det. Gå och skrik. Folk gör allt det gör som jag vill åt Viktor som andra fordon. Stämmer bra. Tack. Det är generalen. Det är väl någon som har disconnectat ser ut som. Han har suttit och spanat på oss när vi var på badat. Det är lite kinkigt. Ja, ska vi i uppsittning och invänta en order eller? Vi kan vänta avsluttet. Ja. Vi ser inget skäl att sitta i vagnen och stirra på ingenting. Vi kan stirra på havet istället. Varför har Echo slutat bada? Echo! Ja. Det blev för blött. Vi har redan badat. Kan du... Vill ni att Golf rapporterar in när vi påbörjar och ta upp farten eller ska vi bara köra på när vi känner att det är dags? Alltså om ni fortfarande GRK där borta, ni tar GRK så rapporterar in absolut. Ja, men jag tänkte på om vi ska rapportera när vi höjer farten, om vi ska ha det som att vi ska höja. Om jag tänkte ja, absolut. Ja. Ja, exakt. Positiv rapportering är bra, precis som så ska jag. Jag undrar vad som i helvete tar så lång tid. Slusken, gå och se oss den tar så långt. Ja. Vilket fordon ska vi sätta in den i? Jag vill ha honom i Foxtrot i sådana fall. Bakers då? Nej, Foxtrot inte. Mikrofon. Längre bakers. Som man är beredd när det är riktigt. Ja. Men jag så här också.
Oj, här, han har höger, han har höger. Är du på sånt som är nu? Man har... Fan vad, har du fått multiscam-cam och utdelat också? Ja, det har jag. Det var... Jag skulle göra en M90-version av den här. Ja, men det är ju snack om att det ska bli ett... typ ett multicam till hela Nord, Danmark, Sverige och Norge då. Har jag för mig att jag har läst att det är ett gemensamt kammer som är på väg. Microphone activated. Ja. Jag har ju för mig att jag har läst att de håller på och samarbetar med att skaffa ett gemensamt kammer. Gemensamma uniformer, inte kammer. Ja, det kanske det var. Ja, samma klädsel med olika kamouflage. Ja, för svenskar har beslutat att vi ska behålla våra M90 ändå. Ja. Det är något vi lade ut och åker här. Jag vet inte varför, för vi ska leda igen. Jag vet inte vem det är som kör. Känns bra, för tar man 14 mm kulorna först i pansar. Ja, men den här gången sätter vi ska hålla 50 nu tills jag säger till. Då ska vi köra full fart. Det var där vi tog GRK och Ellen. Där ska vi köra full fart, ja, ja, sen sänker vi till 50 igen. Som har spännande sig så jävla odd ut på den här. Mac Victor, Victor Lee, Mac Victor är nu sist i kolonnen. Shit, det kommer Microphone activated. Jag sätter mig i lastbilen. Eller? Jaha, det var inte våran. Så så, Victor Lima tillsammans till Victor. Uppsittning, uppsittning. Jag måste hitta min bil också, herregud. Samtliga Victor anmäler när ni uppsittar. Ja, kan jag uppsitta. Från India, uppsittning och klar. Ni är uppsuttna va, Tate? Ja, samtliga uppsuttna. Ja, golf uppsuttna. Ja, kort orientering. Vi kommer nu utgå för att eskortera en FN-förhandlarsgruppe, chefsförhandlare. Västra Riktestaden, som är utrustningsbaserade. Så vi kommer förbruka igenom det här giret på havet i mitten. Japp, framåt. Samlingspunkt 6 och 7. Yes. 50 kilo, eller, ja. När vi kommer dit så kan vi sakta. Vi är tät fordonen. Förhoppningsvis kommer Victor Lima från Foxtrot Victor, vi är inte marschfärdiga. Uppfattat samtliga Victor halt. Halt, halt, halt. Halt. När vi nått fram punkten så kommer vi gå in i staden. Vi kommer hålla Victor Lima från Foxtrot Victor. Foxtrot Victor är marschfärdig. Victor Lima till alla Victor, fortsätt framåt. Samma, samma, samma. Sa du? Samma, samma, samma. Framåt. Ja, det är markerat golf V position. Inte hosta och prata samtidigt med det. Nej, jag vet, det kommer sån oläglig timing av hosta. Jag ska hitta en grupperingsplats för robot 56, en älvriktning norrut. Förbannade jävla hosta. Ja, den radion. Vi har ju checkpointen här, så vi... Den är inställd bara på intern radio till mig och till vagnen. Så det hänger, test, det hänger. Svar ja. Jaha, här var det stopp. Wrong golf, bommarna, never mind. Svar ja. efter problem eller? Nej, bommarna var nere så när vi kom nära nog så slog skriptet i så att de öppnades. Slut orientering. Swede har lämnat permanent. Ja, Swede har lämnat. Swede has left the building. Omkörd då, vet du.
Omkör. Du sa just att de var tätfordon. I helvete är det att de är. Papptätfordon. Jaha. Ja, de är så jävla långsamma alla andra. Ja. Bara gasa. Så egentligen så är det väl bättre att köra mitt på vägen än att försöka hålla fältet ifall det ligger stenar och skit. Ja. Och den mesha på sig. Hur var det Sip? Du hade inte körkort i väl? Nej, precis. Brukar inte ingå i förarprovet och akta sig för GED-er dock, men... Sip. Se till att det förblir så. Jag älskar att det kommer på uppkörsprovet och väger av som en idiot. Vad fan håller du på med? Det var det idé! Det låg en sopkassa i sidan av vägen. Det var ju bara en tidning som låg. Ja, det är det de vill få att tro. Alltså det sjuka är ju att vägen är mer nerkörd som om att alla fordon har kört är att de har kört på rätt sida i mitt linje. Det är typ bara åkt stridsfordon på de här vägarna. Ja, höj hastighet till 80. 80. Från golfhöjen och hastighet till 80 när vi har kommit fram till platsen där vi blir tog eld för att ut. Höj 50 på skylten. Ja, Victor Lima till golf, Victor Lima uppfattat, klart slut. Vi skjuta miner eller BTR nu? Ja, det vet han aldrig. Ja, men jag tvärnitar så vet du varför. Ja. Ja, sänkt ner till 50. Från golf vi sänker hastighet. Ja. Det är uppfattat. Kommer rådjur här står det. Ja. Vi avger verkanshäll på dem också om de upp till sig. Ja, det är så jävla less på guldburken och så. Victor Lima, på framtida Victor, vi tar finkaliber eld. Ni får besvara elden om ni kan identifiera var elden kommer ifrån. Kan vi identifiera elden och vart den kommer ifrån och så har vi eldtillstånd. Ja, den kommer norrut. Men, var det någonting? Det är bra nog det. Jag visste för att ja, då får vi skjuta på honom. Ja, höj 80 igen. Vi har grupperat folk här. 300 grader. Ja, men det är samma checkpoint som förut. Ja, upp i skogen. Upp i skogen? Ja, men det är en BTR här nu. Ja, ja. Men de hade sandsäckar och förskansa sig upp i skogen på höger sida vägen. Ja, det är för att från golfviktor, vi har folk som har grävt ner sig nere i jord upp i skogen. Nu är vi inne i stan. Ja. Har det tagit, det är med mig på dem som sköt oss. Vi fortsätter. Höger taget. Försöka inte köra över någon också. Ni har ju markers där på kartan. Ja, vi tog en omväg. Höger samlingspunkt 5 och sen vänster ner. Höger igen. Nej, men där kan vi inte. Höger, hej. Ja, får jag. Ja, höger här. Och sen så kör du förbi här. Ja. Kör förbi. Och så svänger du in på nästa grusväg på vänster sida. Ja. Kör jävligt sakta här nu. Du kan köra in i kampen. Och allt. Ja, klart för avsittning om det var det som gällde. Inte köra in mer alltså? Nej, detta är vår position. Om grinden. Jag tänker om de andra ska komma in också. Ja, men de ska svänga av innan oss. Okej. Från golfvektor, vi befinner oss på vår position där vi skulle stå, kom. Ja, det är taget, det är bra. Då gör vi
Då gör skyttarna i Golf Victor avsittning och tar ställningen nära vagnen. Avsittning, eldställning, gör en halv. Håll uppsikt mot norr och öster. Ja. Vi hittar då. Har det tagit? Golf Victor observerar på värn på höjden, riktning cirka 30 grader från er position. Stefan, 30 grader ungefär. Leta efter värn. Om du ser. Jag här gruppera. Victor Lima kom. Victor Lima. Från India, Victor. Var ska India, Victor ställa upp och befinna sig i frågas kom? India, Victor, försök placera dig i mitten av formationen. På något lämpligt, där du finner lämpligt. Nej, jag uppfattar att India, Victor placerar sig då på platsen och står i anträden och buskagerna direkt sydöst om mötesplatsen kom. Sip, kör fram till där slusken står ungefär, så ser vi bättre än gjorde öst. Parkeringsen är väldigt svårt. Ekko Victor på plats. Ekko Victor grupperar och håller till korset. Slut. Bra, bra. Och skytte till avsiktning och grupperar nära vagn. Det blir bra, Sip. Ja, general. Här borta har vi utmåligen... Sena. Kan ni komma upp i... Klåpor där hålla observation från fönstret. Eller i fred kanske att Dante går in i ställen som Foxtrot, Victor, ni kan backa ut till T-korsningen och hålla där utanför utanför kompunnet här. Backa cirka 30 meter. Kan inte rapportera. Klart slut. Om jag genom mineralier då? Nej, men skit i det. Håll oss kring grupperingen här. Jaha. Åh fy fan. Ja, Victor Lima till samtliga. Victor, vi tar en samling bakom Golf Victors vagn. Jag vill ha vagnchefer och gruppchefer bakom Victors vagn. Bakom Golf Victors vagn. Klart. Mikrofon aktiverad. Håll hälsa när jag står på vår regering. Ja, nu ska vi röja minor längs en kontrasterad väg. Det blir roligt. Ja. Det var inte en liten bit längs vägen heller. Nej, det är typ 3 kilometer. Det här är ett 3 dagars jobb typ. Ja, typ. Med midröjningsfordon. Ja, exakt. Eller har vi kvar Dragomir? Nej. Kör framåt kort, tyvärr. Vi har inte den lokala förmågan här. Har vi alla här? Nej, det har vi inte. Golf här. Ekko Victor. Ekko Victor undrar vad fan är golfbilen, nämnde inte på markeringen för golf. Alltså, hur är det med fnips och karta? Alltså, vi står ju mitt på golfmarkeringen. Bedömt att golfbilen står mycket nära markeringen golfkartan. Mycket nära, vi står mitt på punktjävlen. Den är typ mitt på. Du borde bara följa efter mig. Gå in genom bommen och sen tar du dig till stora grupperna. Gå in i kompundret och gå till kompundrets norra sida. Följ vägen. Jag pratade just med en på vanliga raden, hör du inte det? Jaha. Jag tror du skulle prata för dig själv. Typ. Eller för att du ville ge allmänna råd. Jag har ju gruppkanalen till snitt. Nej, vaha. Följ vägen in i kompundet, så är det svårt att hitta kompundet. Ska vi skicka ut en search party? Ska vi ut och leta efter search party? Ja, då så. Samling här runt mig. Fram med kartorna. Ja, ny order är att vi ska minröja en väg. Vi ska minröja väg M63. Därefter så ska vi köra upp till hamnen i Protvino och bevaka lossningen av ett fartyg. Oklart om
uppgiften avser att vi ska minröja hela den rödmarkerade sträckan, för det kommer ta ja, väldigt lång tid. Eller om vi ändå ska minröja den punkt vi markerat med markören minröjare. Jag ska fråga bataljonsledningen detta. Planen är i alla fall att vi framrycker avsuttet i syfte att maximera chansen att vi ser minor innan vi åker in i dem. Så vi kommer att ha skyttetrupp som minspanar framför. Och så har vi fordon som rullar igång hastighet bakom. Jag vill att gruppcheferna för skyttegrupperna avdelar en man var som tar en minröjarutrustning. Och vi har minutrustning. Har alla det i bilarna eller? Ah, ja. Negativ. Oklart om ni har det i bilarna. Det finns två i ledning i Foxtrot i alla fall, det vet jag. Vi har det nämligen i vår bil. Ja, det är bra. Sjukvårdsfordonet har icke det. Nej, det taget. För kännedom, Golf är nu tre man stark. Min ja, det är taget. Kan väl Golf gå först och spränga sig själva? Golf tar gärna täten. Ja, vänta. Bataljonsledning. 20 spänn för att vi får ny order. Ja, med tanke på att vi är fortfarande inte tydligen klar med uppgift 3 så med största sannolikhet ja. Men vi tog väl alla därifrån, alla som sprang. Men det är ju frågan om vi skulle ha gått upp och kolla i skogen mer. Nej, men om folk inte kommer till... Det vi fan... Jag kommer inte ihåg. Ska du klaga på folks kartläsning? Han syftar till att det finns personer som identifierar sig som Filip AK Foxtrot som står där nere när de ska stå där borta. Ja. Du hade för tyst till. Det här är inte alls awkward. Ja, okej, vi gör på följande sätt istället. Jag har fått tag på bataljonsledningen genom annan kommunikationskanal. Vi kommer fram och rycka upp suttet istället. Vi kommer att kunna se var det troligen finns minor enligt tidigare, som berättade tidigare. Okej, när vi ser alltså minor på fordonen så är vi avsittning och röjer. Det är... vi gör som så att Echo Victor tar täten nu. Följt av Golf Victor, följt av Foxtrot, följt av India. Så Echo Victor avdelar minst en man som han har minröjningsutrustningen. I alla fall det här. Kör hårt. Jajamän, jag vet vem jag ska välja. Jag kan ställa att vi ligger längst fram nu bland menarna. Ja, okej. Ja, men det är... Ja. Kom ihåg något som tidigare sagt hur man ser var det finns minor. Jag tänkte. Ja, vi kör alltså fram uppsuttet, det var så där. Vi kör upp suttet i långsam takt. Vi kör cirka 30 km i timmen då. Det borde vara tillräckligt. Är det från samlingspunkt 6 uppåt vi tänkte då? Vi svänger av i samlingspunkt 6. Vi kan faktiskt göra så att vi har kolonnbildningspunkt vid samlingspunkt 6. Nej, det har vi förresten inte, för vi har tagit ett trafik-DB LDG på vägen dit. Så vi måste nästan åka lite tillsammans. Så vi kör kolonnbildningspunkt till samlingspunkt 5 här. Så att Echo först, därefter Golf, därefter Foxtrot, därefter India. Mattias? Alexander, jag smiter ut och förbereda mina trupper. Min röjning. Gör det, gruppchefen kan utgå och samla upp sina trupper. Fram till TK-set, ställa oss som... Får förhandlaren gå tillbaks eller? Repetera, sorry. Får förhandlaren gå till chefsförhandlaren för egentligen? Ja, han får åka taxi eller någonting. Ja. Det ser ut som det ska bli långdragna förhandlingar där, så han kommer nog till start också. Ja, han stannar nog kvar och super hela kvällen. Ja, taget.
Övriga kan ju uppsittning i och ber till kongen i fulten då. Jag åker med på det då. Ja, jag tror det. Det blir bra. Jag satte folk. Ja, Sip, vi väntar tills infanteriet är uppsuttet. Sen gör du en hård baksväng mot det där hålet där. Sen vänder vi runt vagnen och kör ut där vi kommer ifrån. Ja. Jag kommer stanna utanför och observera så att du kör in eller över någonting. Tills vi du är utanför gaten igen. Ja, hallå. Viktor Lima, Viktor Lima kom. Viktor Lima kom. Från India, Viktor, ska bara meddela att vi återigen är nere på bara en stycke sjukvårdare då min assistans var tvungen att lämna kom. Ja, det är taget. Jag får det. Jag får först kika. Jo, jag ser åt honom. Släpp ett magasin eller någonting på marken här. Skyddet, vi är alla uppsittna. Ja. Vilka är vi? Viktor uppsittna, ja, slutgå. Ja, vi ska mobiltelefonen hade lite till. Tack för det, Viktor. What is this town sorcery? Is this town sorcery? Hardcore. Ja, vi är uppsatta. Ja. Sen kan man golfviktor. Yes. Kör som sagt. Golfviktor kom. Stryk det, jag ser att ni inte är på min punkten. Använder ni fram. Yes, framåt och sen vänster. Vi var först verkligen. Nej, vi ska vara två. Andra. Det ska stå en bil här uppe. Om inte du fnifsar och kör till. Jag tror samlingspunkt 5. Ja, det är 5 som gäller. Bra. Så, höger, kör på fältet. Du inte köra över någon med baktecken. Förra gången. Vänster, va? Ja. Han börjar rulla. Har ni börjat rulla nu, frågar Seko Victor. Står vi i samlingspunkt 5. Jag har inte fått order om att rulla vad jag kan ha hört. Nej, det är bra. Golf Ector på plats. Golf Victor. Bra. Golf Ector. Då så, samtliga Victor framåt. Passa skyttekanon, riktning... Uppfattas som Ector Victor. Roger har en mack ihop. Roger har ett liv ihop. Roger har en dröm, ett hopp, ett liv, en mack tillsammans. Roger ska adoptera ett barn. Var de bröder eller var de bara polare? Du tar på sig någon på ett garn. Utanpå, i serien så är de bröder. Polare inom situationstecken. Är de med bröder? Vad är det? Utanpå sig någon på en 203. Viktor Lima till alla Viktor. Håll normal marschhastighet fram till samlingspunkt 6.
efter vi gjort svängen vänster från samlingspunkt 6 så håller vi 25 km timmen varsamhet för att öka chansen att till minor. Vid misstänkt minering så beordrar tätbron ett halt och vi gör sedan avflyttning och sveper. Klart slut. Ekko Victor uppfattar slutgång. Han sitter här. Lugn och fin. Jag får ta ut honom, vad säger du? Nej, det var ingen som sa det. Men du tänkte? Ja, men vad jag tänker och vad jag säger, det är två helt olika saker. Svänga på vänster nu om jag. Ja, vi följer dem bara. Så vidare, ja, man, så vidare man inte är för höger eller kors så tänker jag att... Det var du tänker på att de inte hittar någonstans. Är det Fniff som kör det, eller? Jag håller alltid distans nu om du ska tvärlita för mig. Det är hans vagn. Han läser kartan ordentligt. Jag håller koll på kartan, jag lovar. Ifall ja, Fniff kör, ge mig en klock så kan jag avsluta där fort. Nu är det varning här. Ja, nu är det nu är det på minfältet. Nu är vi på ett bedömt minfält. Så halt, halt. Ja, halt. Halt, halt. Oj, vi hoppar alla lemmings ut. Ja, samtliga skytte avsittning. Ja. Smäller det snart. Exakt. Vad smäller det? Ekko Victor, Victor Lima, misstänkt minering. Några ett antal meter framför här har suttit om skyttegrupp. Ska vi påbörja min röjning? Kom. Vi gör som följer att Golf Victor röjer. Ekko Victor håll eldställningar i bägge riktningar. Skydda Golf Victor medan de röjer. Sip, backa lite till. Men vänta så jag kollar så det är klart bakom. Ja, backa lite till. Du jävla nöda första frågan. Var rätt uppfattat att Golf ska röja? Rätt uppfattat. Golf röjer, Ekko Victor täcker. Ja, nya order. Vi ska minröja. Penga, frivillig. Jajamän. Ta minröjningsutrustning. Det är så jävla frivilligt. Ja, det är klart. Om jag sprängs så händer ju någonting i alla fall. Golf är redo att täcka. Ekko är redo att täcka Golf. Det, ja, en, tog du med defusen? Ekko, Victor, Victor Lima. Jag kan ta. Tanta. Kom. Lima, kom. Vi har två stycken. Har även två andra markeringar framför vägen. Så att från fordonet så är det vänster, höger, vänster. Så det finns tre markeringar på min egen kom. Ja, det är uppfattat. Det pekar ut dem för Golf Victors minröjare. Vad fan fungerar de här då? Ace-menyn borde koppla på... Foxtrot Victor, framryck i höjd med Ekko Victor. Cirka 15 meter till höger. Jag har allt jämte Golf Victors fordon, cirka 15 meter till höger. Och från observation mot nordost. Golf Victor fordon har observation mot nordväst. Ja. Hej då Penga. Stefan, nordväst. Håll från Foxtrot Victor bekräftar Golf Victors fordon är nummer 2 i kön. Kom. Svar ja. Från Golf Victor, Golf Victor, påbörja svep, min svep, svep.
ett taget. Echo Victor, framryck bakom Golf Victor så att ni kan täcka dem effektivt. Uppfattar från Echo Victor. Det gäller alltså Echo Victor fordon och Echo Victor skyttegrupp. Vad är det både fordon och skyttegrupp så du kom? Svar ja. Och uppfattar. Victor Lima från Foxtrot Victor. Vi har grupperat sidledes med Golf Victor. Slutkom. Victor Lima till Foxtrot Victor uppe för oss. Golf Victor, Foxtrot Victor, framryck. Upp på krönet cirka 20 meter framåt från er nuvarande position. Det är framåt tills det kommer över knäret. Foxtrot Victor framryck ånyo i höjd med Golf Victor. Klart slut. Echo tar bara en säkerhet background sweep. Ja, det är bra Echo. Bra initiativ. Ja, Golf Victor, kontakt stridsvagnsmina. Vi röjer. Uppfattat. Samtidigt som inte röjer, backa 30 meters avstånd. Victor Lima från Foxtrot Victor, vi är i position, klar slut. Ja, från Golf Victor, första minan är röjd, vi fortsätter spana. Victor Lima uppfattat, klart. Foxtrot Victor, Golf Victor, framryck, framryck 50 meter, klart. Ska vi fortsätta framåt eller? Ja, framryck tills krönet kommer. Golf Victor lämnar desarmerad minan på vänster sida vägen, vi kan lasta upp ett fordon om det är möjligt. Victor tar sedan minan, slutplan. Foxtrot Victor grupperar fram med Golf Victor. Klar slut. Repetera. Den kommer plocka sig med varandra bland annat. Echo har minan. Golf Victor, röjningstrupp kan göra tillfället halt. Det är ganska långt framåt framför det. Golf Victor röjer via halt. Echo Victor framryck till 50 meter bakom Golf Victors röjningstrupp. Ja, det uppfattas som Echo Victor. Golf Victor, fordon, Foxtrot Victor, framryck till cirka 50 meter bakom främsta fordonet.
nuvarande formation ska tilläggas för det första. Ja, lamma tills jag säger till. Hör dig hosta. Ja. Innan du ens kommer fram till vagnen. Någon tömmer då. En zombie. Halt här i svängen. Jag kommer till vagn på höger. Ja, golfvikt och röjningstät kan fortsätta fram. Ja, han ska vara. Taget vi fortsätter framåt. Åh, halt här. Fox och Victor, Golf Victor, fordon. Ni kan följa efter röjningstäten på nuvarande avstånd löpande. Klart. För information så har... Framåt i en väldigt sakta och håll detta avståndet till fordonen framför dig. Ja. De som försöker en overtake på varann höger. Golfvittor tar eldgivning. Vi precis kom fram till en person min också. Ja, det är taget. Samtliga skyttar av från vägen. Jag vill att Golfvittor, Foxtrot Victor Fordon framryck i höjd med Echo Victor Fordon. Bredda i eld mot upptäckta. Framåt och sen vänster om första fordon. Jag vill ha att ni identifierar varifrån skottlossningen kom. Stäng av vänster nu och kör förbi. Ja, ja, ja. Akta, det sitter ni på busken. Ja, jag såg. Det låg. En porrfälla där. Framåt en... Echo Victor Fordon kan jag ha. Halt. Stefan, skanna väst, Victor nordväst. Lima från Foxtrot Victor, ifall det Foxtrot kommer Victor någon är höjd med övriga. Farslut. Ja. India, Victor. eventuellt skada falla framme. Inne Victor framryck till strax bakom främsta fordonen och kom hit. Ja, tryck detta, godspåren var här sedan tidigare. Fallställan. Från inne jag Victor, det är uppfattat, kom. Ja, från Golf Victor, personminan här framme är röjd. Vi kan fortsätta framåt om den behövs. Från Victor Lima, vi fortsätter framåt i nuvarande formation, inkluderar fordonen. Jag vill att fordonen följer efter skyttetruppen på nuvarande avstånd. Jag ser, håll formationen och bara följ efter. Eller följ, håll med mitten fordonet. Ja, ja. Ser jag på minan? Vem har minan? Varför? Vem har minan? Jag ska bättre än folkstrott. Ett trä här. Mm. Vilken buske? Echo Victor till Victor Lima. Det tänkt att vi då ligger på vägen och de andra på varsin sida om vägen. Och på Victor Lima, det är tanken, ja. Stanna bilen så jag kan lägga in mina. Mina ny. Men kan jag kolla lite mer nordväst? Uppfattat. Mot krönet där. Uah. Jag kollar lite mer nordöst då. Ja. Du somnar i tornet, Stefan. Mm. Det är ölen som kickat in. Why?
Du lät osäker. Peacemaker. Det är Alejandro är dig. Om du behöver bli skjuten så vill jag att du har ett öga på Alejandro så Alejandro inte går ner, och om han går ner ropa på mig. Okej. Okay. Även också tittar... Från Golf-Viktor, stenrösen placerad längs med vägen har upphört, verkar det som. Så att frågan om minhotet är slut också. Kan hon stämma? Röjningsrätten är halt, samtliga halt. Samtliga återgår till fordonen och gör upp sitt. Men Echo Viktor kvarsnar tills röjningsrätten har kommit tillbaka. Röjningsrätten, vi bara går fram här och kollar förbi nästa krön. Ja, det är taget. Det är ett drygt till, vi har fortsatt stenrös här framme. Ja, då gör vi inte uppslippning, då fortsätter vi framåt enligt tidigare. Så allt samtliga framåt enligt tidigare. Golfs smörröjningstäten kan röja mer blodspår här framme. Vi har buskar som har röjt sig bägge sidan vägen, eventuellt skedminering här, eller att tyngre fordon har rört sig här. Får välta saker. Ja. Gå åt höger sida. Skottlossning efterifrån med där. Hällställningen är öster. Skjut i grupp. Hällställningen är öster som sagt. Uppbytten. Nord öst. Scannar terrängen. Har vi någon skadefall frågas? Svar ja, en nere. Svar ja, golfkvittor. Jag gick ner. Jag springer tillbaka till sjukvården. Uppfattat. In i riktigt. India Victor redo, är vi i sjukvårdsfordonet. Det rökar, vem har kastat rök? Golf har kastat rök, däcka. Vi tog ut på den höger sida vägen i riktningen för Nordas. Jag uppfattat. Då ska vi se, Echo Victor. Echo Victor, fordon och skyttetrupp. Framryck cirka 200 meter nordösterut och ta terräng. Ja, det är uppfattat. Ni är kommer följa förbi den. Man kunde lite haft uppluckning på de här fordonen för. Ja, det hade varit trevligt. Rent på din högersida. Är det med så intryckt? Konservburk. Ja, jag sitter i en konservburk. Jag behöver någon som hämtar en konservöppnare och öppnar upp taket åt mig. Vi har två på sidan. Hämta tången. Men jag hade ju sån här bolt... Foxtrot Victor, följ Echo Victor och ge mer understöd. Victor Lima till Inge, jag är träffad, skadad från uppe. Efen, ser du någonting? Ja, sip, rör dig inte över tillfället, helt halt. Victor Lima, samtliga kommer i vägen som skydd bakom vatt- och trängdyrarna. Victor Lima från Foxtrot Victor, en prickskytt nedkämpad höger sida vägen i ett granparti. Klar slut. Mycket bra, mycket bra. Echo Victor, säkra kroppen. Undersök kroppen. Foxtrot Victor led Echo Victor in till prickskyttens position. Foxtrot Victor uppfattar, klar slut. Vart den här kroppen? Fråga skyttegrupp. Echo. Skyttegrupp Echo från Foxtrot Victor. Anslut till mitt fordon. Jag visar in. Massa rök. Det tänkte jag inte på.
jävligt många med omlande laddar. Jag ska till Foxtrot på vänster. Foxtrot, vart är ni från Echo.com? Från Foxtrot ryckte ni österut och på höjden från oss, kom. Svar ja. Då är vi tillbaka västerut, ner mot vägen, kom. Ja, jag ser er, tar den till er. Det är ni som har tre kronor, va? Den här svar ja, kom. Buskagen var ju nedplattad precis i anslutning där den skjuter. Vi har mer sådana nedplattade här framme. I taget, vi får försöka nedkämpa att en prickskytt. Troligen är det var han som sköt på oss. Mm, men jag tänker... Man måste säkra kroppen och ta vapnet. Jag tänkte att de har en eldställning riktad mot den här platsen. Kan de ha en lika gärna där nere mot samma landmärk, kan man säga. Det är jävligt sant. Jag kan inte se någon mer minering efter vägen eller fan. Nej, det verkar klart fram till vägen. Ja, men det här var lite svängande. Victor Lima till Echo Victor, har ni lokaliserat prickskytten? Fråga ska. Svar ja, det är som ett stock. Uppfattat. India Victor, jag vill att du går upp till den nedköpade prickskytten och lägger hans kropp i en liksäck och lastar in den i ambulansen, så avlämnar vi honom hos närmaste by. Från gör vi med övriga Viktor tillbaka till vägen. Golf Viktor, fortsätt röja vägen norrut. Golf Viktor fordon följer och täcker. När Echo Victor är tillbaka på vägen så fortsätter Echo Victor fordon och skyttetrupp att skydda Golf Victors röjning enligt förut. Foxtrot Victor fortsätter att framrycka i höjd med Echo Victor enligt förut. Klart. Golf Victor fortsätter min spana. Echo Victor till Victor Lima, en fråga här just nu, befinner vi oss kroppen har här. Snabbt blivit boned and then dust, alltså flur försvann. Vi har kremerat honom här uppe. Ja, det är uppfattat. Vi får hoppas att det är förenligt med de lokala begravningsceremonierna. Jo, jag läste det på internet. Från Victor Lima, internet är inte uppfunnet här, du är klart. Vilket bajsprat på radion tycker jag. Mm-hmm. Sip, följ vägen på sidan om vänster om vägen. Och ansluter följ vägen sedan vänster om vägen. Nej, håll vänster om vägen och följ ner bakom eller kan du. De har inget skydd nu. Jag tror Echo har fastnat uppe på kullen. Enklast att följa ner här istället för att sitta och vänta på honom. Ja, samtliga Victor Hall. Från Victor Lima orientering. Jag har nyss fått besked om att HVO har röjt mineringen norr om oss efter påtryckningar. Vi kommer nu att göra uppsittning och framrycka fordonsburet upp till Putino, staden där vi ska bevaka hamnen. Så samtliga gör uppsittning i sina fordon och rangerar er för framryckning uppsuttet längs vägen. Vi kör Golf Victor först, därefter Foxtrot Victor, därefter Echo Victor, därefter India Victor.
25. Jag har lockat upp för mycket och blivit förkyld. Okay, ja. Ja, håll då. Ja, jag kan inte springa. Ja. Kör fram i genom buskarna där. Vi kör fram då och hämtar upp vårt öga där bara lite. Ska jag bända på alltså? Ja, fram till du kommer till mitten snubben då. Jo, det är totten. Allt. Känner vi sidan av vägen när vi har rensat vägen? För att vi var... Samtliga Viktor och anmälde Nilsson för att klara bra match. Eko Viktor uppsuttet. Ja, det var klart med Ida Viktor uppsuttet. Ja, men inte samtliga golfen. Jag skulle så gärna vilja ha ett röv. Yes. Du sänder in den i Malmö. Ja, jag skulle sända med någon där eller sen. Ja, det var jag som... Jaha. ...hoggade. Kör då. Golf Viktor är uppsuttna och klara, kom. Viktor Lima till alla, Viktor framåt. Klart. Framåt typ, på vägen den här gången. Vad sa du? Framåt, på vägen. Viktor Lima till alla, Viktor. Repeterar uppgiften enligt tidigare. Vi har 30 km till tillfället. Att ta oss till Protivino för att bevaka lossningen av ett fart. Break. Avbryt. Allt. Nya uppgifter. Vi ska... orientering från Viktor Lima. HVO har tagit radiomasten till dekompensationsplatsen Romeo 1. Håller svenskar som bemannar denna posten gisslan. Vår uppgift är att återta platsen och rädda gisslan. Samtliga Viktor. Viktor framräcker till vägkorsningen norr om fabriksområdet, ruta 125 119. Där har vi kolombildningspunkt. Ja, vi ska hålla vissa standarder när vi är väl. Vi kan svänga av och sen stannar vi. Från India Viktor kom till Viktor Lima kom. Svänger av och stannar. Ja, ta andra avfart. Viktor Lima till alla Viktor. Koloni kolombildningspunkt markerat på kartan KP1 framryckt dit. För alla som inte vet om detta, 180 rakt bakåt. Det är massa nedkörda grejer på högsträven. Och uppkört staket. Var är svängen? Där är svängen. Nej, vänta. Asfaltvägen, asfalt. Mitt fel. Jag räknade fel på svängarna. Jag glömde att det var en eller en mitten där. Nej, jag tyckte också. Jag bara såg två när jag tittade in den. Allt det. Från golfvektor befinner oss nu på KP1.com. Ja, taget. Viktor Lima till alla Viktor order. Vi ska framrycka längs väg M6.2, högsta driftberedskap. Det här är potentiellt territorium. Vi ska framrycka längs vägen genom byn Tobolsk. I byn Tobolsk så gör vi avsiktning och där väntar vidare årgivning inför återtagandet av OP Romeo 1. Vi framrycker i nuvarande formation. Jag vill att andra fordonet i kolonnen har uppsikt vänster, tredje fordonet har uppsikt höger. Ni har tillstånd att ge eld vid beskjutning. Ni har också tillstånd från mig att ge eld vid mot fiender som riktar vapen mot oss innan beskjutning sker. Vi kan för tillfället betrakta HVO som fientligt inställda och vad vi gör har de redan skjutit först när de intog OP Romeo. Inte med läppsynkning. Några frågor på detta? Kom. Golfviktor som kom. Ja, order. HVO har tagit operomen och tagit svenskare till fånga. Vi ska nu framrycka längs väg M62 och ta tillbaka oss. Viktor Lima till alla Viktor, framåt. Vi framrycker uppsittet till byn Tobolsk. Där gör vi avsittningen. Då en golfviktor, har vi en marschfart vi ska hålla? Håll en marschfart på 50 km/h. Bekämpningsregler.
från Golfvikt uppfattat. De har tagit upp det, kommer jag... Sip, framåt 50 km i timmen. 50. 5, 0. Ja, även fast vi jobbar liksom på förra. Ja, nu var den trött. Och jag kommer bli anfallstrid nu, så kommer jag till Victor Lemakon. Släppa 46an, jag kommer ta... Jag ser att fordon 2 siktar på vänster sida, på det höger på vår sida, kom. GRG-ryggsäcken. Fordon 1 siktar framåt, fordon 2 siktar vänster, fordon 3 siktar höger. Ja, det är taget på Victor Victor. Ska jag ladda annat än smoke nu alltså? Du kan plundra den via helgivning, hur vi än kommer i anfallet. Jag skulle ladda hit ifall vi ville hajt. De hade grupperat väster om den här operomen förut med vårt fågel. Det är verkligen så att han inte pallar upp här, hör snabbare än så här. Hit blir nog fri och... Eller det här bra? Ja, skit i röken, ladda hit. Får jag ta med mig... rök eller ska jag ta med en rök? Ja, nu blir det nyförsbacka. Håll 50. Ja, 50 taget. Victor Lima till alla Victor. Ny order. Vi gör halt vid punkten UFA 1. UFA 1 på kartan. Där kommer vi göra halt. Inte in i Tobolsk. Då stannar vi UFA 1. Ja, nu ska vi hitta vad fan som är UFA 1 också. Bekräfta samtliga. Ni börjar på Echo. Victor uppfattar det. Golf uppfattar. Backa då. Hata oss. Nu ska vi ha halt, va? Nej. Inte. Nej, vänta, det är nästa kurva, ja. Bom, bom, bom. Stefan som har man längre. Victor Lima till alla Victor, orientering, vi kommer att göra avsikten vid UFA 1, vi kommer att ha skyttet upp på kullen 159 för att driva spaning mot OP Romeo 1, se vad vi kan se därifrån. Vagnarna kommer att kvarstanna vid UFA 1 tills vidare. När vi har avgjort bästa vägen in framfall så kommer vagnarna framrycka och vara beredda att utgöra elden ur stöd medan skyttet tar tillbaka OP Romeo 1. Inte ladda HED här då. Vilken år kommer vi i skyttegruppen gå? Kan du döda svensk? Lager senare. Ja, precis. Vi antar att de håller svenskarna i huskomplexet, alltså. Ja, men hit skjut bara mot BTL. Då. För i orientering är UFA 1 vid precis bredvid ett litet hus till högra, på högra vägkant. Av ett hus på höger sida vägen så är vi UFA 1. Ja, vad gött. Bedömt att komma nu i kurvan. Ja, det borde typ vara det, va? Ja, det ska vara det. Jag har läst gatan lite. Det blir efter den här, va? Ja, det blir det. Nästa krök. Precis. Sagt den... Bredd över vägen. Från golf, jag har ett träd som blockerar vägen precis innan UFAN. Gör en halt nu, kom. Gör halt. Avsittning. Skyttet avsittning, samtliga skytte avsittning. Ta eldställningar i terrängen, riktade västerut. Ska vi se, jag släpper ett. Stefan, skanna syd, sydväst. Foxtrot Victor och Golf Victor rulla upp i Foxtrot Victor, Echo Victor, vagnar rulla upp i höger med Golf Victor vagn på vänster sida vägen. Så 35 här på marken. Foxtrot Victor uppfattat. Kom. Echo Victor uppfattar här frågar det Golf som ja just det, okej. Ska Victor Skytte börja ta sig upp på kulle från 9, kom. Ja, vi avbryter det. Echo Victor Skytte framryck till vagnarna. Golf Victor, undersök stocken. Från Golf Victor, vagnchef.
från Golf Victor Vinecraft. Jag gick nyss fram och undersökte och hittade x antal minnen. Repetera, finns det mineringar eller inte? Fråga ska. Var jag mycket minor? Ja, då ska vi se. Då undersök terrängen vänster om stocken. Ja, vi minspanar både vänster om stocken på en gång. Ja, det är både AP och antitank. Det där är inte nej. Vi... Eko på höjden. Eko, hör på mig. Eko, hejtat. Då befinner vi oss nu börjar vi lite. Varför har vi inga UNK eller crew UN-hjälmar för? Eller hjälm? Ja, UN-crew-hjälm. Han ska ha de här jävla hjälmarna på oss när vi sitter crew. Ja, de ser ut som smurfarna ju. Ja, men du kan ha ett smurfar med crew helmet ju. Varför tycker du inte på? Ja, min spana till vänster sida om vägen. Bara håll en 10 meter till vänster om vägen så kan vi komma ner vid huset. Fan, det är min spana klart. Uppfattat, då framrycker vagnarna enligt instruktioner från FN golfskytte tidigare. Långsamt tempo. Golf, Viktor, skyttegruppchef, leder vagnarna framryckning. På början på Golf, Viktor. Dagen, följ mig. Vi ska hålla vänster om vägen för att undvika minerna. Men bara följ mig. Svar nej. Vi prioriterade GRG när vi var två man plus med. Har du fattat? Vi är 56an i bilen. Ja, hela veckan. Ja. Vi har prioriterat tid när GRG annars. Det är bra att allt. Gör vi ingen hand yet? Nej, jag åker inte binda om allt jag skiten så gick snabbt. Finns det på Acing Track? Det känns jättetryggt och tryggt. Victor Lima för Echo Victor, kom. Echo Victor, Rangson. Flammen 25 meter till. Ja, Victor Lima till Eko Victor Skytte, kom. Victor Lima till Victor Lima 2, kom. Är jag igång nu, Stefan? Ja, det är Victor Wagen här på relay då. Ja, Victor Lima 2, Victor Lima 2. Victor Lima 2, kom. Läget rapportfråga, kom. Vi har precis kommit upp på höjd 159 här. Har inte bra span härifrån, det är för mycket skog. Uppfattat, kan du observera någon plats i närheten där ni eventuellt kan få bra span ifrån, fråga ska. Vi kom just hit, vänta, ska jag kolla. Ja, tack. Golf, Victor, fortsätt framåt längs vägen. Vagnarna följer efter, fortsätt minspana. Ja, fortsätt med att aktivera. Du täcker eller har röjer själv, jag och Nick. Ja, vi kommer att köra sakta efter Totte. Sa du Malmgren? Sakta efter Totte. Ja.
Jag tror min mic gör så att varje gång jag hostar så höjer den liksom bara, nej men nu är han hög ljud, nu sänker vi så man måste på ta högre och sen så. Golf Victor, du kan göra halt när ni är inom synhåll från byn. Det ser ut att de har tygdelen till K35 på sig när du Victor har Lima, Victor Lima. Victor Lima, kom. Från Victor Lima 2, vi har nu hittat en lämplig plats uppe på 159. Vi är fortfarande högre upp till Romeo 1, men vi kan göra vissa observationer härifrån i alla fall. Platsen är befäst och vi har murar och högstammen så kan inte springa kapp dem. Ja, men vi kör fatt. Kan ni se några fordon på vägen? Ja, de gjorde ni salt. Framåt. Jag har haltat. Alla vagnen bara glider i packarna. Vi ser inga fordon härifrån, men det kan finnas ändå. Vi har inte så bra observation. Kom. Ja, det är uppfattat. Ja. Kvarstånd där så länge i första. Du vet hur vi gick senast. Vi fan köra med då. Ja, från golf. Vi har minspanat fram till kröken precis innan byn. Ja, inga miner upptäckta. Det måste väl typ ha alla annat upp bilen. Taget, då kan golf ta sig. Nej, alltså, du hoppar ut och sen så tror jag damage direkt. Ni kan ta med GRG enligt tidigare. Lämna robot 56 i bilen. Så Golf Victor Victor tar sin höjd 159 ansluter till Victor Lima 2. Ja, jag haltar. Så Victor Lima 2, du kommer få Golf Victor också. Det är uppfattat. Vi har observation på en tremannapatrull här också som går runt. Har du någonting på ryggen? Objektet kom. Nej. Kan du ta en 56 på ryggen? Okej. Så vi kan inte lasta in mer i fordonet. Jag har en 56 på ryggen. Är man tripoden då? Ja, jag släpper på marken här då. Tripoden är där borta. Jag har en launcher på mig nu. För information så går skruppen med ur runt basen. Vi är framrycken nu. Alfa Vic. Nordväst upp till Kölle 159. Grupperar där. Victor Lima till samtliga vagnar. Terrängen medger ingen bra eldställning för er här. Vi kommer därför att gå in i skyttet upp längs backen i sydostlig riktning. Vagnarna kommer att få framrycka längs med vägen in i anfallsmålet. Det är inte idealiskt, men jag ser ingen bättre möjlighet i nuläget. Det här är en dominerande kulle som vi inte har några möjligheter att gruppera runt omkring här för att få bättre möjligheter att elda in. Så ni kommer att åka in i hög hastighet och kämpa närstid i rätt. Jag vill att i utgångsläget så kvarstannar India Victor vid vägkorset norr om OP Romeo 1. Övriga vagnar framrycker in. Det är redan markerat på kartan med en pil av Malmgren. Därifrån kommer vagnar att inleda anfallet. Skyttet kommer att röra sig från kulle 159 upp på kulle 180 där OP Romeo finns och ta platsen. Fråga kan du? Ja. Ska vi hålla i stan tills de är i positionen så kör full fart eller ska vi fram med mer eller? Jag är lite kluven faktiskt än så länge. Frågan är om vi kan framrycka. Victor Lima 2 från Golf Victor. Er grupperingsplats på 159 frågar jag. Stryk det, men jag ser er blå hjälmar. Frågan är om vi kan framrycka här i skugga i dalen liksom. Jag tänkte om vi håller tillbaka så blir det mer surprise attack till. Mm, det är jävligt sant. Vi nästan Victor Lima från Foxtrot Victor har uppfattat klarslut. Ja, på ditt go så kör vi full fart, så hoppas vi att resten av vagnarna är beredda. Victor Victor, vagnen uppfärs på den fastplanen, slutgång. India Victor har även uppfattat, kom. Ja, det är så på alla vagnar ser jag nu. Att det är 40 stycken på alla vagnar. Här och på mitt kommando så framrycker vagnarna högsta tempo längs vägen upp till OP Romeo 1 och bekämpa fienden.
Syrien. Släng in en jag vill att du ger upp en anfallsplan för skyttet och återkommer när du är klar med det. Ja, jag avser framrycka växelvis, gruppvis i raka spåret in på Operom 1. Kom. Ja, det är uppfattat. Avser du att förebekämpa innan du börjar framryckningen eller kommer du försöka framrycka tyst? Frågas. Jag avser framrycka tyst så långt det går och förhoppningsvis ta mig ända in på dem innan jag öppnar upp dem. Det gör vi som följer att om du lyckas ta dig ända in till anfallsmålet så avvakta i omedelbar närhet och ge signal till oss. Vi kommer vagnar påbörja framryckning så att vi tajmar det bra. Om ni tar L innan dess så kommer vagnar påbörja sin framryckning då. Låter det bra? Frågas. Kom. Det låter mycket bra. Har jag grönt ljus? Frågas. Kom. Kör på. Klart slut. Okay. Alltså förtydligande till vagnarna, vi kommer att vänta här på signal från Victor Lima 2. Om Victor Lima 2 med skyttet tar L så kommer vi att omedelbart framrycka längsvägen och innanfallsmålet. Annars kommer vi invänta tills de har tagit sig så nära som möjligt och därefter påbörja framryckningen. Så invänta tills vidare, klart. Echo Victor, Victor Lima, fråga. Så. Kör på, kom. Avvakta med här, det är alltså innan byn, vi ska alltså inte ut till T-korset och vara stoppade där. Svar ja, svar ja. Vi avvaktar på den position vi står på nu. Okej, du utfattar från Echo Victor. Nej, ta slut. Ja. Ja. Vi kan göra en liten spaning in i byn här och se om vi ligger minor på vägen. Så avdela, du kan faktiskt ta, du och din förare kan snabbt kika in i bilen bara och titta efter. Ja, kom till SIP. Kom till SIP. Ja, det jag skulle säga innan vi blev avbrukna av vår officer var att vi kör rätt med kompoundet, så ser du gula linjen på kartan sen. Så kör vi in där och rundar vi kompoundet nästintill. Victor Lima till vagnar orientering. Jag har skickat fram två man för att göra en snabb minspanning in i byn så att det inte mineras där. Hela vägen in och så gör vägen. Ja, så vi istället för att ställa oss längre bak och inte kunna se in vad som finns där så kör vi bara full fart in. Ja. Hoppningsvis så hinner vi inte bli utskjutna av en utbyggare. Vadå låter? Vad som låter här? Vadå låter? Okay. Det regnar ju på plåten. Ja, det är som fan. Världens bästa bongård. Golfskytte framme håller nordöstra sidan vägen. Bra, Echo framåt. Han var ju inte en själ. Nej. Det dras tillbaka, Sip. Full fart på Echo. Malgen och Sip, ni kan återgå. Klart. Slippa lämmen. Ja, vi är på väg tillbaka. Det är såklart hela vägen upp. Jag kan inte springa på... Echo håller på höger sida om golf, över vägen, 50 meter cirka upp i skogen. Nu jävlar, Stefan. Nu jävlar. Vad är det nu? Nu är det... 50, va? Full fucking... Vi kommer köra rätt in i kompoundet, vad så du vet. Det är jävla. Har ni koll på vår KSB? Han
passerat bara att våra linjer rör sig mot... Jag ser, om du kollar kartan så ser du att det är en y-förmedling. Det är att när vi kommer in så kör vi runt kompoundet och sen backar vi igen så att vi får nosan fram in mot kompoundet. Ja. Han har smittat mig nu, Morgan. Ja. Och Stefan, du har full go på att skjuta exakt allting som rör sig där inne som inte har en UN-hjälm på huvudet. Inga smurfar, men allt annat. Ja. Inga svenskar utan smurfhjälm heller, kanske. Nej, kanske inte heller. Och, men skjut... det är ju andra rop. Ja. Och skjut inte in i någon byggnad, utan försök att... Jag tänker mig om de har gisslar med sig fångluvor. Ja, ja. Skjut inte fångluvor heller. Nej, inga fångluvor heller. Och inte in i byggnaderna, för att det är förmodligen fånghuvud inne i byggnaderna. Inte civila. Hur fan aktiverar man röken på den här? Är det jag eller är det Stefan? Jag tror inte det finns rök. Jo, smokescreen, 2. Ja, men då gör det. Det är väl X eller C? Eller? Ja, det brukar det vara. Okej, okay. Ja, då får vi båda spamma C om det händer någonting. Ja, jag kan inte. Vi hör... Okej, okay, då är det min då. Ja, jag hör det också. Det är... bedömt inte på stå skjuter. Countermeasures är C, countermeasure mode, control C. Ja. Ja, jag spammar C. Jag visste inte att det var inlagt på vagnen, coolt. Dock vet jag inte vilken riktig någon kommer skjutas, bara säger så. Ja, jag hoppas att skjuter framåt. Victor Lima. Victor Lima kommer. Från Victor Lima 2, jag och skjutet är nu uppe i höjd med Opel Romeo 1. Den har vagnens riktning. Uppfattat, bedömer du att ni är i solomärhet så ni kan göra ett snabbt? Gå, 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 framåt, framåt. Samtliga vagnar framåt, framåt, framåt. Vägen in i Opel Romeo 1. Fri eldgivning mot beväpnade fiender. Fy fan. Vi vill åka av. Rök ute, rök ute. India, Victor, vill du hålla dig bakom vagnarna? Beredd att ge sjukvård där det behövs. Från India, Victor, det är uppfattat att RK korset är en fördelad. Ja, vägen kommer här nu. Ja. Hur nära är vi nästa avfart? Den kommer nu. Där. Full fart, full fart. Ja, sen kör jag in och vänder då. Ja. Golf skjuter framme vid muren, norra sidan. Ja, golf på vägen också. Barnvagnarna, akta er från vägen, akta er från vägen. Här ligger folk. Akta er från vägen, akta er från vägen. Det var dock då. Ja, håll vägen. Tack. Håll. Det är riktigt till skydd. Fortsätt fram, fortsätt fram. Håll här, håll här. Ska jag gå fram och lägga efter vagnen? Håll här, håll här, håll här. Svar ja. Resten av vagnarna, om ni kan, köra upp på en av våra sidor. Kan, det är det innan man kör på vägen, så vi kan stå vid sidan av vägen utan att bli påkörda. Ligger den precis bredvid vagnen? Han kan tälla på svenska nu. Ta RPGL från inifrån komplexet. Ja, Stefan, 140 typ. Försök att inte svänga för mycket. Vi ligger här bakom oss. Golfsvagnen, ni har fientlig skytte precis bredvid. Gå ut igenom granarna, Stefan. Ingången här, det är för hett här. Vi skickar in en skjutare. Vagnarna stannar kvar utanför, kör inte in. Taket. Uppe på taket. Vänster sida tornet. Vänster sida fyrtornet, Stefan. Laddar om. En närmare lägre tak också. Närmare lägre tak. Bättre utskott, bättre utskott i ryggen. Klockan 10. Där är jag, där är jag. Benga, Nicke. Vi har skyttar bakom oss. Skanna höger, skanna höger. Där är jag, där är du. Skanna där. Nicke, är du med? Rakt framför vänster. Nära, 105, jättenära. Golf sveper längs vänstra sidan anfallsmålet. Sök alternativ inbrytsplats.
Vi behöver sjukvårdare här till ingången. Från golfvagn, från ingången så har ni ett hus direkt öster. Man förmodligen tar skydd där inne om ni kommer in. Fan, det är som spottar på oss. Jag vet inte. Victor, Victor Lima, det var så att vi fick att inte bry sig in i bilen igen i komplexen, va? Det är korrekt, fordonet är utan svar i komplexen. Klart. Samtliga Viktor orientering. Skjut inte in i höger. Viktor, vi har rundat hela compounden. Ja, det är det. Ingen L till höger sida. Eller vänster sida menar. Höger eller ingen L överhuvudtaget. Jag vet inte fan. Folk får börja inbryt hit för tvåningshuset. Sjukhuset. Ja. Det är likt. Håll här för tillfället. Här är perfekt. Ja, jag ser. Från Golf Victor vagn, har vi några friendlies inne i kompundet, frågar ska. Så har vi lite L på våran sexa. Golf in i 2-3-våningshuset. Trevåningshuset tror jag. Vi har svept, vi är på andra våningen nu. Fortsätter uppåt. Friendlies. 96. Såg en pipa. Pipa. Ah! De som är inne där utanför på... sista våningen här. Madrunsberg. Åh! 80, ni har folk på omvåningen på utsidan. Ja, från golvet uppfattat. Såg vi en gevärspipa genom muren där? Ja. En arg smiley på oljetunnarna innanför. Nej, fuck it. De sa att vi inte fick köra in den skitet. Kör in direkt öster. Jag tror inte vad nu var den ställningen gör så mycket. Öster? Öster, ja. Ja, öster, öster. Ja, det blir vänster. Va? Mer vänster, mer vänster. Oh, ja. Det är du som kommer ut där, Stefan. Ja, jag ser nada. Ekko Victor, kunna mitt liv. Höger sida vagn. Ja. Ser du någonting? Ja, så ser du in ut. Ja, jag ser in, men det... Kolla över nu, sista montage. Ja, det behövs mer. Backa och se om du kommer in mellan flygan och huset. Victor Lima 2 har gått ner. Ytterst tveksamt. Oj, jävlar. Han står med oss. Ja. Ah, i. Från golfvagn, är han nere död eller nere unconscious? Han är kämpad med den död. Inte för långt, backa tillbaks mellan fyran och huset så att vi håller... Ja, en friendly utanför. En friendly nedkämpad. Två friendlies, liv. Hålla sig, är perfekt. Ja. Fan, tog han vägen? Han är i huset på höger sida. Huset, klockan... Ja, är golf säkert två svenskar över liv. 6 svenskar nedkämpade och avlivade där uppe på taket. Ja, skjut in i huset. Aj, ja, han flög. Ja, jag såg flyga också. Svenskarna var i det stora huset så jag är öppet att skjuta in i kullen. Det är personal i huset närmast antennen slutgång. Ja, Nicke. Eskorterar den där. Från golfvagn till golf i huset. Vi står utanför om ni vill sätta in svenskarna i vagnen. Ja, vi kommer ner med dem. Det är taget av dem huvudena. Nej, de får inte se in i vagnet. Det är hemligt ställplatt. Inte clearanserna. Så. Var alla? Ja, de är inlastade, två stycken. Hur mycket bodybags har vi här? Bara en. Ja, skit i det. Säkra upp när de. Men det finns nog två per vagn, så det finns nog fler i de andra. Ja. Ja, vi har friendlies gå in i det huset nu. Ja, vi går till bilen. Samla eller bara. Kan vi se om han har ramlat tillbaka sen? Ja, vad var det som tog Sällholm där?
User was moved to your channel. Nu sa vi alla ute. Jätte, jag fattar inte vad som dödade oss där. Eller jag dog ju faktiskt. KSP i ryggen, som inte hade säkrats av terrängfordon. Han låg bland sandsäckarna till höger innan kombudet. Han dödade alla. Jag säkert att KSP, för att det lät som en naken. Alltså, verkligen så här pang, som att det var naken som smällde på oss precis. Det var i alla fall en sjö med vapen. Han gick runt med maskingevär. Ja, jag och Monkey King tog honom sen. Ja, det såg vi, men innan dess så sänkte han ju hela gruppen, mer eller mindre. Ja, men jag pratar inte om er, jag pratar om mig och Hellholm som gick ner. Får kolla AR:en, I guess. Jag kanske det lät som en film. Akan. Det ska jag kolla på AR:en sen, det är väldigt spännande att se. Either way, jag är djupt ledsen för att det tog sån förvaskad tid. Mitt TFR lav totalt lagom till att ni var klara med att plocka upp flyktingarna. Så jag har suttit och skrivit med folk på Steam för att vidarebefordra information som jag egentligen skulle tagit per radio. Är det som skrivit? Ja, det gick bra ändå tycker jag. Ja, precis. Jag tänkte vi kan ju lika när... Nu vet jag inte riktigt var alla hör hemma, men vi kan lika gärna ta det nerifrån upp istället, så blir det väl någorlunda icke-anrop-admins i alla fall som kör sitt först. Så kan börja med, Sill, har du någon feedback på det här? Menar du på hela uppdraget? Ja, ja precis. Om hur du upplevde det eller om det var någonting du tänkte på. Vi ska försöka få in TFAR och rökkastare och skit i PatGB-bilarna, det verkar vi ha missat. Vi verkar ha hittat rökkastare i alla fall. Ja, det är bra. Det var väl... Jag gillade spelet för det var mer strukturerat. Jag spelade ju med en annan spelgrupp. Och det var inte lika mycket fokus på strid kanske som jag är van vid. Men jag uppskattade ändå organisationen på en större skala och konvojkörandet och radiosnacket väldigt mycket. Så att jag tyckte det var riktigt kul. Här i slutet så var det ju högt tempo och action. Jag vet att min vagn nedkämpade en skytt ytterligare när vi hade kommit upp där. Och var väl en hård nål ifrån att lyckas rädda han som blev skjuten precis vid entrén. Alldeles där i slutet. Men det var roligt, tack. Cool, tack för att ni var med. Gud, nu kommer jag aldrig komma ihåg hur du talar ditt nick, men Peacemaker. Ja, alltså jag älskade upplägget med liksom fredsstyrkor, men däremot för oss skyttesluskar så blev det väldigt mycket man bara satt i fordonet och väntade. Annars skulle jag gärna vilja säga något mer. Av det här upplägget. Oh, ska se om vi kan få till något uppföljare, ja inte uppföljare kanske, men KFOR styrka istället nu när vi ändå har PatGB med fullvärdig textur. Den kommer i påsk skulle jag tro. Men pengar då? Ja, nej, kul idé och sådär, men som sagt, skytteslyskarna, det var väldigt lite att göra och väldigt mycket sitta i baksäte och stirra in i ögonen på den mitt emot. Det var liksom, det hände inte alls så mycket. Yes, och Monkey King? Jo, jag tycker väl liknande, men det var inte så mycket att göra förrän på slutet där, men jag tyckte det var ett bra upplägg ändå. Ja, var inte så mycket mer än så. Hockey Rock Metro. Nej, men alltså jag gillar att köra svenska såklart. Det är jättekul. Men, och sen gillar jag väl också att lite längre missions. Även om det kanske inte var menat. Men det är ändå kul. Och så, fast... Sen ja, måste jag inskriva att det blev jävligt mycket siktande runt i pansarterrängbilen som inte hade direkt nyaste versionen av Arma Windows och allt det där. Så det blev bara lite långtråkigt ibland.
Yes, och Mattis, vem har du tjattat hål i öronen på nu? Nej, alltså jag har troligt. Åker dock, något mer än så? Nej, det finns inget mer att säga. Okej, okay, det känns ju som ett tema är att mer att göra för skyttet, men det ska jag se till att ta med mig. Nästa grej jag har på gång är i princip bara skjuta, så att det blir nog glatt där. Men då har vi Malmgren istället då. Ja, alltså det var kul upplägg så, det var kul att vara vagnschef så. Tråkigt för skytteslutskan där var kanske. Och i vagnen var det ju hyfsat kul och hyfsat att göra. Och det är alltid kul med lite konvojträning. Yes, så Lans. Jaha, jag gick ju bara som vagnskytt så att jag var inte så med att tillföra efter vad Silla sagt. Första gången jag kör med andra upp som sagt. Du fick ju första killen. Ja. Och han prickskjuten. Jo, jag såg att det var någonting som låg där och gömde sig men kunde öppna ett eller 10 sekunder tidigare kanske. Men det är svårt, man kör på den roen som gäller då. Och till slut så var jag tvungen att ta skottet. Ja, vi kan berätta mer om det senare. Det var nästan Alejandro-nivå på skruv på truckföraren i alla fall. Men sen har vi ännu en person som verkar i anropssammanhang, Eriksson. Yes, förare i SILS och landsfordon. Jag vill börja med att be om ursäkt för det allra sista anfallet mot compoundet här. Jag hörde plutonchefen i bakvagnen så håll vägarna fria. Jag drog vänster ut och gick rakt i en skyttesluska efter jag hade dratt igenom en gran. Gruppchef till och med, inte skyttesluska. Jag ber om ursäkt då, kära gruppchef. Nej, men det var jag som agerade utan att få från vagnchefen. Så att tempot var så pass högt uppskruvat så jag tänkte det är bäst att dra vägen. I övrigt tyckte jag det var, ja, men det var roligt. Visst, det blir jävligt skintort att åka grus- och asfaltsväg, men det... Det var bra realism tycker jag. Slut. Cool, då ska vi se. DXDT. Yes. Har du något roligt att berätta? Ja, i egenskap av åtminstone före detta riktig pansarskytteslusk så kan jag uppskatta att sitta där i bollhavet och inte ha något att göra en stund för att sen tempoväxla ut och panga. Så jag tycker det har ett egenvärde i sig. Sen kanske var lite väl mycket den här gången, men Det är bra att öva på att göra ingenting också. Ändå försöka hänga med på kartan och var man är så man inte ramlar ut helt ovet. Sound muted. Här person rör sig i röd bil i sydsydvästlig riktning. Gjorde en utsväng när han såg oss gå. Jag uppfattar att Echo och Golf, är ni på sanningspunkt 4 frågas? Jag börjar räkna huvudet in så att någon saknas, inser att det är min ställföreträdare som har radio. Så då lyckas jag hoppa ut i bilen. Kommer att göra en highlight på den, håller på att försöka hitta vart det var, i vilken tid det var. Sen andra var att försöka prata i radion och medan vi är nu eld och helt plötsligt från ingenstans dyker upp en jävla pansar. De håller på att köra ner mig. Jag tror alla hörde det över radio, min överraskning. Utövet ett riktigt bra upp. Om jag får stryka, det var nog delvis mitt fel för att jag skrek att ni skulle hålla er borta från vägen. Sen har nog han misstolkat, jag trodde att det var vagnarna som skulle vara borta från vägen. Jo, att, det misstänker jag också, så att det var, men det var väldigt kul för att bara såhär, holy crap, där är det. jag la märke till att det var blåsök mitt i vägen och att det var infanterierna i nätet. Jag tänkte, shit, nu kör vi över allihopa här snart. Jag skrek ut på nätet så snabbt jag kunde. Delvis mitt fel. Coolt, men Mr. Hellholm då? Jag vet inte om du fick så jättemycket att göra nu när det var understryka. Förhoppningsvis var det väl någonting mer än att plåstra om folk som själv dog i truckarna, i alla fall. Ja, se. Det var Malmgren som själv dog, vet ej varför. Plåstrade om Alexander en gång, sen var det en person till, kom inte på. Jag. Tog Totte, ja. Annars satt jag rakt upp och ner och sen bara, så kommer man in där på slutet och bara, massskadeutfall. Jag bara, då är det dags att komma in och så mamma, jag blir skjuten i ryggen.
Jaha. Du fick hämta upp mig också. Ja, kanske det är jag. Ja, hämta upp folk, men i övrigt var det väldigt mycket. Det var så här, man blev lite frustrerad i slutet. Man bara, vänta, har de inte säkrat här och be mig att springa rakt in bland allting? Fuck! Och sen hör man bara, jag saknar sjukvårdsgrejer. Jag bara, jag ligger här, jag har en väska full. Få upp mig! I övrigt hade jag roligt, som sagt, sitta och göra, eller göra ingenting, eller inte så mycket action. Sånt händer. Lite kul med variation. Ibland kan det vara bra med lite sånt, ibland mycket action. Yes. Nu var det ju synd att du inte fick två man med i trucken som du hade kunnat haft tråkigt ihop med. Men det känns ju som att det varit någorlunda nivå på det i alla fall. Jag hade nyckel ett tag innan han var tvungen att dra, men ja. Okej, alltid något, I guess. Då har vi, jag vet inte, Seastone, lyckades du ta dig in eller spöka dig jättemycket för dig som vanligt? Känns som att han har gått och lagt sig, så... Nej! Mitt spel kraschar direkt när jag kom in på missionet. Jag vet inte, det hände trubb. Ja, precis, det hände mig första gången också, sen blev det typ fine, så jag vet inte riktigt... En grej där, Seastone. Har du laddat ner Dell Check Tech? Va? Alltså, jag gick in med vår Check Tech innan och då hängde det sig och fuckade. Så att du måste köra med deras Check Tech om du kör Check Tech. Ja, jag vet inte, jag körde med den som fanns på repan. Men... Ja, då borde det funkat. Ja, jag kraschade också i början, så det kan vara någonting annat. Jag var tvungen att starta om datorn varje gång, så jag var lika arg hela tiden. Konsekvent arg alltså. Yes, Carl Fnips då. Du har ju åtminstone kunnat spela, det har jag faktiskt sett. Ja, alltså jag är så jävla glad att det funkar nu. Vi kan ju börja uppifrån och ner, kan man ju säga trubb. Jag skulle vilja säga att jag delar inte uppfattningen egentligen att det var för slött egentligen, utan jag skulle snarare vilja säga att realismen var ju på topp istället. Det är ju inte realistiskt att allt är skjuts och smälls, utan här var det ju att hålla igen snarare. Så att det tyckte jag var riktigt bra. Sen ska jag väl förstå att det blir lite tråkigt att sitta bak i kanske. Men jättebra mission tyckte jag. Just att man bygger upp inför slutstriden, som det är väldigt kort för min del i alla fall, men ändå. Sen tycker jag ju att vagnarnas isolering, om du ska ta det, är sist och där. Man hör det väldigt lätt utifrån och bak i, och det bör man väl titta på. För att det blir väldigt svårt att lyssna i radio samtidigt som allt chatt och pågår. Så det är väl någonting man kan titta på. Tycker jag väl att Alejandro gjorde ett bra jobb att styra upp det här. Jag gillar ju det faktum att vi var på väg åt ett håll och sen kom det ett mission rätt vad det var. Och jag tyckte Alejandro växlade över väldigt snabbt. Dock vid vissa tillfällen så, nu kan man inte göra rätt person att säga det, men rätt långa radiosnack mellan varven där. Väldigt mycket information på radion som kanske kunde klippts ner. Och sen så till det närmaste, jag tyckte att Mattias stod ut med min instruktion om körning trots att jag navigerade lite fel. Och DX och Adam, så jag ska säga DX var den som sköter skyttarna, men i alla fall. Och Doku skötte sig väl bra, tror jag. Vi hade en lite kemi på gång där, tror jag. Dokuru. Det var lite så fram och tillbaka. Jag navigerar fel och han tappar en skytt liksom, som inte kom med. Så det var lite kul. Men ja, nej, tummen upp som fan. Jag vill se mer sånt här. Det var riktigt kul. Coolers slusken, va? Ja, mycket tristess, mycket frustration. Det är väl en FN-tjänst i ett nötskal, kan man säga. Det är ju liksom så att man får inte göra så jävla mycket, och sen när man väl blir beskjuten så får man inte ens skjuta tillbaka liksom. Jag tycker det fångar det väldigt bra. Jag har inget dåligt att säga egentligen. Det är svårt att få till det bra, men jag tycker du har lagt ner mycket på det här, det märks. Cool, tack. Kan jag flika in en liten snabb grej? Jag hade mikrolax mellan varven, jag vet inte om fler hade det. Märkte av det, men det är väl också det enda. Mikrolax?
Fan, motor dig ens just då. Tackar. Nej, men alltså det hackar mellan varven lite grann. Jag vet inte om fler märkte det. Men annars slutar på riktigt bra. Vet ju vad det har sett ut. Ja, det kan mycket väl ha berott på att det var en jävla massa artilleri som gick fram och tillbaka. Så gissningsvis när de överlappar så blev det spikigt satan. Du. Ja, just det. Totte då? Ja, nej. Jag tycker det är jävligt nice. Det behöver inte vara så jävla mycket action. Det är bara... Ibland måste vi ta det liksom lugnt och få i andra hand, känns som. Och det fångar sig bra. Visst, jag kanske inte... Det blev liksom inte tråkigt när man spelar grupp F och har radio. Man hör allt säga. Jag försökte skicka vidare det mesta jag hörde. Men det blir ändå inte samma grej när man sitter som uteslösk och bara hör det. Men jag tyckte det flöt på ändå, även fast, ja, som sagt, det inte hände någonting direkt på ganska länge. Men och när det väl hände, då hände det på rejält, om man säger så. Och synd att vi inte hade med oss full styrka där på slutet, då hade det nog kunnat gått lite bättre och lite mindre skadutfall, känns som. Men överlag, ja, bra. Bra trots till Alexander också, bra lätt. Ja, det är kul. Yes, Stefan då? Ja, upplägget tyckte jag var riktigt bra. Det var bra genomfört. Jag kan bara hålla med. Det var lite dålig action, men det rättade sig ganska bra på slutet. Så lite mer action så är det ett toppenuppdrag. Ja, cool. Ja, precis. Nej, men ja, jag tycker det är kul med missions som har lite mer mål, eller vad ska man säga, riktig karaktär och inte bara åk till punkt A, skjut, åk till punkt B, skjut. Så det var ju roligt. Det var tråkigt att Malmgren gick upp och bet gräset, men han lyckades ju komma in igen, som tur var. Så det, då kände jag mig mindre skyldig i alla fall efteråt. Vadå jag? Det var Det var Wiklund. Det var roligt att köra runt. Microphone muted. Yes, nice. Stort tack till grupp och vagnchefer. Jag tycker att det gick bra överlag. Lite strul såklart, lite felnavigeringar och sånt där, men det blir ofta. Vad gäller själva uppdraget så är jag med om att det blev lite för segt i början. Det tog sig sen efter halva kanske. Jag skulle väl säga som så att jag tror att det hade varit en förbättring om man hade börjat med någonting i stil med minröjningen. Där skyttet fick någonting att göra direkt i början. För att börja missionet med att skyttet ska sitta i bilarna för 3 eskortuppdrag på raken i princip. Det tror jag inte är optimalt, själva liksom indelningen och uppgifterna. Så att om man hade tagit minröjningsdelen och lagt den tidigt så tror jag det hade varit mycket bättre. Alltså det kunde vara exakt samma sak, men man hade gjort det typ i början liksom. För då hade skyttet fått någonting att göra från liksom, ja, från punkt F, alltså från startpunkten så att säga. För nu var det liksom så att visst, skyttet fick saker att göra, men de fick sitta och vänta bilarna en timme först. Själv det vi gjorde liksom var ju, det var ju kul, jag tycker det var bra att vara realistiskt och så, men bara liksom, man kan göra realistiskt men ändå se till att alla får någonting att göra. I alla fall så att man börjar med liksom lite mer action så. Det behöver inte vara någon stor skjutgrej, men alltså någon liten sån action som vi hade, någon enstaka kontakt och att man måste röja för minor och sånt. Det tror jag hade förbättrat det avsevärt i den synvinkeln på, alltså med tanke på segheten i det liksom. Och sen kanske möjligen då att man hade kanske kunnat stryka någon av de här eskortdelarna. Eskortera den här generalen till exempel från FN-basen tillbaka till stan i söder där var väl kanske lite överflödig liksom. Det var ju kul för mig för jag fick sitta och prata lite med bästa far. Men ja, alltså det hade man inte kunnat skära bort liksom. Det är absolut jättekul att ha liksom ett sånt här eskortuppdrag, jag skulle mattransport någonting, för det är väldigt liksom realistiskt och det liksom ger stämning och så att man får göra det. Men man kanske hade kunnat activated. Skära lite där kan jag tycka. Så för att det som man kan dra lärdom av, som jag själv märkt när man gör ops också, är det att allting tar alltid mycket längre tid än man tror. Alltid liksom.
Så därför så är det oftast så att man kan skära ganska grovt i uppgifterna man ger spelarna. Det har jag märkt i alla fall. Annars, det är väl det jag kan säga så generellt om uppdraget. Jag tycker att jag gillar upplägget och jag gillar att det var ganska, som sagt, lite low-key, lite realistiskt. Vi kör inte så ofta så. Vi kör ju, alltså, det kan jag säga då till de som var med från Arma Sweden här, att oftast kör vi också mer actionbetonat liksom. Det här var väl en av de mer realistiska och långsamma missions som vi kört på ett ganska bra tag som jag varit med på i alla fall. Vilket var, som sagt, det var skoj. Kul med lite variation. Yes, jag är benägen att hålla med om det. I början hade vi absolut kunnat skickat iväg skyttet och röja iväg, strukit, eskortera generalen, även om det nu varit jävligt bra improviserat av bäste far när allt vad TFR heter av helt och hållet för mig där. Men jo, det borde jag helt tänkt mer på, att hade ni tagit eld på vägen eller någonting så att skyttet hade fått skjuta av sig lite på gång också, så hade det blivit jävligt mycket, jag vet inte om man ska kalla det mindre långtråkigt, med tanke på att det har en tendens att bli tråkigt så här halvvägs in oavsett om man får sitta i en plåtburk, men att få skjuta av sig tidvis tror jag hade kunnat hjälpa, ja, absolut. Ett tillägg på innehåll, det var ju någonstans det stod att vi skulle skydda civilbefolkningen. Det hade ju varit intressant om det var något inslag med att vi rullar förbi något ställe där man hade radat upp civilbefolkningen och börja avrätta när vi var i närheten. Det hade varit jävligt intressant. För då hade det ju ställt krav på oss att ska vi reagera på det där eller inte. Det var väl intressant när vi var på den där bilen som var mitt i eldgivningen från Tönk HSP. Ja, precis. Den var faktiskt utlagd som någon slags bete åt er, och hade ni stannat så hade ni nog blivit påskjutna bra mycket mer och mer träffsäkert. Nu kom ni ju, jag vet inte vad det var, typ två fordon med 100 meters mellanrum, sen ett till och sen de två sista 500 meter bakom. Så det var ju inte jätteeffektivt med AI som sköter och inte den RPG-pajas jag började langa raketer med heller. Men det är ju absolut, det hade kunnat vara en utslag. Tillägg där, att jag varit inte så jätteglad när befälsfordonet visade sig vara en UAZ. Liksom. Jag vet, det var tydligen det du menade med PATGB 05. Ja, precis, PTGB 05 istället för 5. Ingen pansar, det är ju fan softskin. Ja. Det är Geländewagen också. Den heter också, den heter personterrängbil. Personterrängbil, ja. Inte PATGB. Switcheroo. Ja, fy fan, vilken luring alltså. För vi har en Geländewagen, så då snodde jag RHS, UN-flaggade UAZ. Jag tror att, alltså, ska man leda vagnsstrid så är det jävligt svårt om man inte själv sitter på någon typ vagnchefsslott. För att, jo, det kan nog vara. Det är jävligt, eller om du sitter på egen, i alla fall, spitterskild grej liksom. För det är ju, du sitter bak i bollhavet går ju inte, det är ju ingenting liksom. Man kan se ut i de här små gliporna liksom, om man har pip igång. Och står på backen så är det också väldigt svårt att leda vagnstrid. Så att, det blir väldigt, väldigt knepigt, märkte jag liksom, där när vi anföll kompundet. Jag kunde ju typ inte göra någonting. Jag kunde ju bara sitta bak och vänta liksom. Så det var spännande. Jag vet inte om man löser det i verkligheten. Om det är, man sitter på vagnchefsplatsen då eller någonting och leder. Brukar väl, jag tror att 203-erna finns i stridsledningsutförande också. Men det kan mycket väl vara så att du sitter som vagnchef. De brukar ju inte strida uppsättet så mycket direkt, utan det är ju stridstaxi. Men det har jag faktiskt tänkt på till det kommande uppdraget jag har på G, att då blir det mycket mindre vagnstrid. Det är verkligen att köra till, eventuellt använda vagnarna för att skjuta lite med. Men de kommer bli ägda av allt vad BMPs och BMDs heter, så att det är ingen jävla jättesmart idé att sitta kvar i dem.